Ja, välkommen till årets upplaga av mediemötet. I år hållet som ett webbinarium digitalt. Annars brukar vi hålla till i salarna på JMG. Förra året blev mediemötet uppskjutet, men vi är alltså tillbaka och mediemötet arrangeras årligen förutom förra året då, sedan 2015, med aktuella journalistiska teman. I år har vi temat pandemin och journalistiken, och vi välkomnar alla er som är journalister, blivande journalister, forskare eller allmänt intresserade av aktuell journalistik. I samband med mediemötet delas även Nils Horner-priset ut. Priset delas ut till de som utmärkt sig för i god bevakning av utrikesjournalistik. Och priset är instiftat av Borås tidning till minne av Nils Horner som mördades i Kabul och var utrikesreporter på Sveriges Radio. Mediemötet är ett samarrangemang mellan just Borås tidning, Västsvenska journalisters stiftelse, Publicistklubbens västra krets och JMG, institutioner för medier, kommunikation. Journalistik, medier och kommunikation ska jag säga, JMG vid Göteborgs universitet. Vi kommer ha lite olika punkter för kvällen. Vi kommer inleda med en presentation av journalisten Amina Mansour som är medicinreporter på Expressen. Därefter kommer ni som publik kunna ställa frågor via vårt Facebook-event. Där skriver ni era frågor och vi tar upp några av dem som vi hinner med. Kvällen fortsätter sedan med ett anförande, eller ja, en liten kort föreläsning av professor Bengt Johansson och en prisutdelning till journalisten Magnus Falkenhed och bildjournalisten Niklas Hammarström som då är årets pristagare av Nils Horner-priset. Vi kommer att avsluta med en paneldiskussion och även där kommer ni kunna ställa frågor på samma sätt då. Ni skriver era frågor i vårt kommentarsfält på Facebook-eventet. Varmt välkomna och nästa år hoppas vi kunna samla er alla på plats igen i Göteborg. Men vi inleder alltså kvällen med att säga välkommen till Amina Mansour som är medicinreporter nu på Expressen. Tidigare på Dagens Nyheter bland annat och TT och Svenska Dagbladet. Amina, är du med oss? Jag är det tror jag. Tack så mycket. Är du, ja. Välkommen. Tack, synd att jag inte kunde vara där. Men så är det ju. Det är pandemitider och man gör det bästa man kan av det hela så att säga. Precis, man har blivit ganska bra på att föreläsa och prata på Zoom på ett helt annat sätt. Så är det också. Du kommer att presentera dels imorgon kan jag säga det att det släpps din bok. Ja, precis. Mm. Och där berättar du lite mer om att just vara vetenskapsreporter som man kan säga att du var på Dagens Nyheter. Ja, men precis. Just den här varför vetenskapsjournalistik är lite annorlunda än vanlig journalistik och vad händer när det är en pandemi när hela samhället involveras och lite ja, på det sättet. Så, och det är lite det jag ska prata om här nu också. Mm. Och som nämnt så kommer publiken kunna ställa några kortare frågor till dig. Men du är tillbaka sen och avslutar kvällen tillsammans med oss i en paneldiskussion. Ja, precis. Då säger jag välkommen och varsågod så får du ta över. Ja, tack så mycket. Då ska vi bara dela här. Det brukar funka ganska bra och det ser ut som att det funkar. Jag tänkte ju prata som sagt om hur det är att vara vetenskapsjournalist eller skriva om vetenskap i den här typen av pandemi och infodemi som det också är. Bara lite snabbt om mig. Nu berättade ju Aliana där. Jobbat på lite olika ställen och mitt mål var inte att vara medicinjournalist från början utan jag skulle bli utrikeskorrespondent tror jag att jag hade idén om när jag var ung. Sen så halkade jag in på det när jag jobbade på Karolinska institutet på deras personaltidning. Och då fick jag också gå en kurs som hette medicin för journalister. Och sen så har jag i stort sett bara skrivit om medicin de senaste 10 åren. Och som sagt så kommer min bok imorgon. Men för mig börjar det här i första veckan i januari 2019.
2020, vilket år det. Och då, det handlade ju om att jag behövde hitta en notis. Och så såg jag en rapport från WHO som de hade släppt 5 januari, tror jag, det här var 7, om ett nytt virus, möjligtvis nytt virus i Wuhan i Kina. Tyckte jag var lite spännande. Så att, för jag har skrivit om olika utbrott förut, om nya virus. MERS dök upp 2012 och så har det funnits en fågelinfluensa som hette H7N9 i Kina som var intressant. Sen Zika-utbrottet och Ebola. Men utifrån det vetenskapliga perspektivet. Så jag skrev det här och att vi visste inte så mycket. Men sen när den publicerades några dagar senare, då hade jag uppdaterat den. Och då var det just att det troligtvis var ett nytt coronavirus. Jag vet att jag tänkte då, vilken tur att det inte var ett nytt influensavirus. För då hade vi haft en pandemi. 2 månader senare var det ju en pandemi. Så att jag hade väldigt fel där. Men det här är ju också den första pandemin i modern tid i alla fall. Som vi vet som har orsakats av ett coronavirus. Våra tidigare pandemier har varit influensavirus. Möjligtvis kan man räkna HIV som en pandemi också ibland. Men om vi ser till de stora pandemierna så har det varit influensavirus. Det här var ett helt annat virus. Men det jag gjorde då ganska snabbt där i januari, att det blev snabbt väldigt stort intresse. Det började komma rapporter, det började komma lite obekräftade uppgifter från Kina. Det är väldigt svårt med Kina just för att de är inte särskilt öppna. Man vet inte så mycket. Man får förlita sig på liksom väldigt mycket officiella källor, tycker jag då. Så att jag skapade liksom en artikel som är så här, det här vet vi. Och liksom sånt som vi kan säga, ja, men det här kommer från WHO, det här kommer från ECDC. De här studierna publicerats från Kina, det är självklart att det kan vara, men det här, de här tecknen på sjukdomen är det, det här vet vi om coronavirus. Så jag liksom, den uppdaterade jag sen i stort sett i 3 månader tror jag, eller kanske 4 nästan till och med. Inte i början nästan heltid, eller på kvällstid och helger också, men sen lite mer sällan när det inte blev lika aktuellt. Sen försökte jag chatta med läsare och svara på deras frågor. Och det var ju jättesvårt för att de ville ha detaljerade svar och det fanns ju ingenting. Och sen så har vi ju liksom, det var ju en väldigt stor, vad ska man säga, det var en väldigt stor osäkerhet kring allting. Så jag försökte, ja, men reda ut några frågor. Och vad vet vi om, blir man immun? Vad vet vi om dödlighet? Vad vet vi om munskydd? Och så jag liksom försökt ta mig an det stora perspektivet istället för enskilda studier. Men mitt i allt det här så var det ju också en infodemi. Och det är det som WHO kallar en infodemi. Och det är liksom, det sprids samtidigt som den här sjukdomen sprids. Så sprids också information, rykten, desinformation, missförstånd, konspirationsteorier. Och det här har hänt förut. Alltså det där är ju varken något nytt eller egentligen okänt. Men nu har vi sociala medier så det blir ju, och hela världen var involverad. Och den här infodemin då skulle jag säga bestod ju liksom av de här dagliga presskonferenserna som både våra myndigheter hade här i Sverige men också WHO hade, inte riktigt dagliga men nästan. Och sen så fanns det ju en del presskonferenser på EU-nivå ibland, alltså, det fanns jättemycket olika. Sen har vi de här dagliga talen av smittade, intensivvårdade, döda som liksom vi har suttit och tittat på allihopa tror jag, upp och ner. Och det är liksom de är ju inte alltid jämförbara, man vet det, för det vet man också sen tidigare att under Zika-utbrottet till exempel, där mätte man de barnen som föddes med mikrocefali, alltså litet huvud och utvecklingsstörning, det mättes och dokumenterades eller bekräftades på olika sätt mellan länderna och det blev konspirationsteorier med det, så det fanns mycket kring det här. Och sen så som sagt så började forskare att dela resultat på ett helt nytt sätt. Som vetenskapsjournalist är man ganska van vid att man jobbar utifrån liksom, du får i förväg får du veta vilka studier som kommer publiceras som är granskade. Du får ibland ett pressmeddelande mot embargo. Du har ett gäng forskare du kan prata med. Här lades de ut som preprint som är ju som de flesta av er nu vet att men det är ett slags utkast av forskningen. Den är inte genomgått eller granskad. Och kommer kanske ändras lite och en del har ju inte alls hållit måttet. Och sen har det ju varit politik och juridik och alla andra delar av samhället i det här. Och sen har vi ju liksom haft alla de här ja, men, viskleken nästan. Att det är liksom berättelser jag har hört att
den här personen fick inte den här vården, det ligger döda människor på gatan i Kina, det kommer det snart göra här. Allt det där har liksom slagit till, och sen så liksom har det ju varit en väldigt hype och mytbildning kring vissa läkemedel, till exempel hydroxychloroquin som Donald Trump bland annat har liksom promotat, som sen när jag testat inte visat sig fungera. Så det har ju varit liksom mycket att navigera kring det här. Så eftersom vi var ju två vetenskapsjournalister egentligen bara på DN, så att vi tog fram en checklista ganska snabbt, och den skulle utgå från DN har en vetenskapspolicy som är liksom, som jag också varit med och tagit fram, och det är att det ska vara publicerat, det ska vara granskat, det ska vara rätt expert, det är andra än de som har varit involverade att kommentera. Och jag försökte också berätta om erfarenheter då kring tidigare utbrott ibland för rädda kollegor. Till exempel om Ebola-utbrottet, att där gick det rykten om att det blev luftburet, eller det fanns en modell som sa att det skulle ha 1,5 miljoner Ebola-smittade i världen på 4 månader, och varför modeller var osäkra. Och MERS, så fanns det professorer i världen och Sverige som sa att det här kommer bli en pandemi. Det har det ju inte blivit. Så att, liksom, vilka försiktigheter man måste ta. Och sen har det ju varit jättesvårt när hela redaktionen ska rapportera, för att det är lätt att hamna i fallgropar med vetenskap. För att experter, det låter bra, den här personen är professor. Ja, men var personen professor i? Och liksom, att vara epidemiolog är ju, låter ju jättebra, för vi har ju en statsepidemiolog. Ja, men du kan vara epidemiolog i väldigt många olika sjukdomar. Det är ju egentligen människa, det är ju sjukdomarspridning i befolkningen. Så det kan ju vara väldigt mycket. Ibland så studerar de hjärt-kärlsjukdomar eller fetma, och det betyder, eller nutrition, det är ju väldigt olika. Så att den här checklistan fanns, men den, och den användes väl en del, i alla fall till en början. Men sen så det blir ju också så att när det här tempot har ju varit otroligt högt, och det har ju varit, ja men, många har ju gjort ett otroligt bra jobb, men det har ju också varit väldigt svårnavigerat och så. Så jag skulle säga att jag skulle prata lite om några utmaningar. Jag försöker hålla lite koll på tiden här, så att det hinns med frågor. Men några utmaningar har varit det liksom när hela tidningen bevakar ämnet. Det är ju inte en vetenskapsfråga, för då hamnar man lätt i de här, vad ska man säga, de här fallgroparna. Att man vill slå fast någonting. Att, nu var det inte min tidning, men under våren så skrevs ganska många artiklar i världen om varför Portugal var ett sånt framgångsland mot i corona, och jämförde med Spanien, och då spekulerades det i om det skulle vara för att de vaccinerade mot TBC, eller ja, fortfarande vaccinerade mot TBC. Under hösten så hämtade ju de igen det, och runt årsskiftet var det ju katastrof i Portugal. Så att det är ju också att när ska man jämföra? Kan man jämföra? Och sen har jag liksom förstått också att den här, eller jag har ju förstått innan också, men det, man kan inte bara rapportera, man måste förklara, man måste sätta det här i en kontext. Och det har jag verkligen försökt hela tiden. Var passar den här studien in? Var passar de här resultaten in i det liksom samlade kunskapsläget? Sen är ju, jag skulle säga att det är ju ett problem när man inte träffar människor på samma sätt. För det blir ju en annan grej att höra av sig på mejl eller ringa eller inte ses. För att man kanske inte hör av sig, och man hör inte de här personerna som kanske då funderar över någonting, de vågar inte fråga för man har inte tid. Jag har ju verkligen inte haft tid heller att hjälpa alla. Och det har ju också varit synd. Sen är ju det här stora problemet är det här kunskapsläget. Det har ju förändrats. Vad vi visste för ett år sedan är ju liksom bara en bråkdel av vad vi vet nu. Och då blir ju råden annorlunda. Så då är när man ska utvärdera det, då vill man ju gärna säga att ja, men titta, man gjorde fel förut. Ja, men gjorde man fel utifrån vad man visste då? Så det har ju varit den där. Sen som sagt tror jag att vi har varit ganska dåliga på att förstå att också forskare har egen intressen, och att de har politiska hemvist ibland, eller att de tycker saker, eller att de gör tolkningar. För det har varit väldigt mycket den här professorn tycker så, och den professorn, och det går emot Folkhälsomyndigheten. Jaha, men vad baserar de det på? Och det behöver vi som journalister, tror jag, och liksom alla journalister behöver förstå mer. En annan utmaning har ju varit liksom just de här patient- och anhörigberättelserna, och där kan ju läkare och sjukvårdspersonal inte alltid berätta och prata om, och då kan det bli en just det här om att ja, men vissa personer de har
i stort sett dödats, har det nästan varit med morfin i Sverige. Sen kanske de inte har fått rätt vård, det är lite skillnad. Men det har blivit liksom ett slags narrativ som har spridit. Sen har vi ju också liksom det här med att sociala medier sprider ju allting väldigt mycket. Det är liksom, beroende på vem man följer så kan man nästan tro att pandemin är över på ena sidan. Eller den är över, säger vissa personer. Medan andra säger att det är pesten som är på gång. Så att det här gäller ju att väga och hitta också så här, vilka är trovärdiga källor. Sen har ju en utmaning som jag har pratat om också är just den här med hat. Hatet har varit ganska intensivt i perioder jämfört med, i vanliga fall brukar det vara liksom någon gång, några gånger om året när man skriver om ämnen som vaccin eller vissa dieter kanske, men här har det liksom varit en, när dödsfallen började öka under våren, då ökade också liksom den kritiken mot den, att man var köpt, man satt i Folkhälsomyndighetens knä, man var ansvarig för att folk dog på det sättet, så det var liksom, ja, men ganska, man svek sitt land eller jag var inte. Så att det var ganska tufft på det sättet. Och jag vet att andra vetenskapsjournalister också har haft de här utmaningarna. Och forskare också, som det har pratat en del om. Sen så blev jag också, fick en fråga om jag kunde prata lite om medierapporteringen har varit. Och liksom vad som har varit bra och liksom mindre bra. Och jag måste säga att jag tycker live-rapporteringen som har varit otroligt bra. För det behövs snabb information. Ibland behöver den faktiskt bara komma ut. Ganska snabbt, och man kan själv få bestämma, ska jag läsa den eller ska jag gå och kolla på annat sätt, men det är så mycket som händer, för annars skulle ju ta upp hela allting, och där har man ju också ofta försökt att svara på läsarnas frågor, och det tycker jag är väldigt positivt. Sen tycker jag som sagt på fältet berättelserna har varit otroligt bra inifrån sjukhusen, ja, men till exempel som Niklas och Magnus har gjort, deras reportage har ju varit otroligt gripande och jätteviktiga, tror jag. Att man liksom har gjort den typen av att hur är det för de som städar eller de som ligger på sjukhus eller någon som jobbar på äldreboenden eller de som står mitt i stormen. Och sen så har det ju varit jättemycket bra vetenskapsjournalistik också. Alltså verkligen att man har liksom försökt förklara de här komplexa ämnena. Vad, svenskarna vet ju nu kanske vad R-tal är och flockimmunitet och liksom skillnaden på droppsmitta och luftburen smitta och den typen. Det visste ju säkert inte de innan, många av dem. Och sen tycker jag verkligen att man har haft många perspektiv och att man verkligen har ställt om. Alltså det har varit ett otroligt hårt jobb. Sen det som har kanske varit mindre bra har varit en, ja, men ganska tesdrivande journalistik ibland, att vi ska peka ut vinnare och förlorare. Och som sagt, det här stora problemet med det är ju att när någonting fortfarande pågår, så att, ja, vi kan ju säga att under den veckan så var det så, men vi vet inte hur det är nästa vecka. Eller till exempel som Tyskland, som flera gånger har pekats ut som ett föregångsland, och det var de under våren, men de har liksom knappat igen, om man säger så. Och det är jättesvårt. Det här. Och sen har det varit ganska alarmistisk ibland. Och det har ju särskilt varit svårt just nu med biverkningar, eventuella misstänkta rapporterade biverkningar kring vaccin. Och den är ju jättesvår, för det är klart att man behöver rapportera om dem, men hur ska man skriva om dem? Och där gäller också perspektiv, skulle jag säga. Sen är ju liksom alla de här, jag har använt ord som kanske, troligen, möjligtvis, ja, sannolikt, alla de här osäkerheterna, det vi inte vet. Och det är ju lite svårt, för att de följer inte, folk läser inte riktigt dem, folk ser inte dem. Och sen så är de så här, ja, men du sa ju så här, ja, men jag sa det var vad vi visste då, nu vet vi mer. Och så vill de liksom utvärdera det då, eller om en forskare säger någonting så. Sen har det också varit ganska mycket fokus på personer och personkonflikter kanske istället för vetenskapen, tycker jag, är mer, för att vetenskap är mycket mer än bara vad en person, Tegnell eller Olsen, säger, att de står emot varandra. Ja, men vad har de för argument? Gräv djupare i det. Sen har det ju varit liksom också den här som kallas falsk balans, och det är att man ställer fakta mot åsikter, men det kan också vara att man ställer någon som verkligen är otroligt kompetent inom ett område mot någon som kan någonting inom ett helt annat, och sen så får man väga dem mot varandra. Och falsk balans är ju tyvärr ibland så här, kanske det hamnar ganska lätt så när det gäller vaccin, ofta så att någon förälder får säga hur det känns, och så får någon forskare sitta där och säga, jo, men sannolikheten att det skulle vara biverkningar är väl, ja. Så det blir lite mossigt, och det blir också problemet är att det verkar som att de är lika stora, de grupperna, eller att man har lika mycket tyngd bakom. Lite snabbt
bara så här, några lärdomar skulle jag säga att ja, men jag tror att jag, det är kanske inte bara jag som säger det, men det är jättemånga som har sagt att expertkunskap på redaktionen har ju verkligen behövts. Och det, jag har märkt ett stort ökat intresse för vetenskapsjournalistik, och det är jättekul tycker jag. Sen så tror jag att man som vanlig journalist kan komma ganska långt genom att bara liksom, det finns några verktyg man kan lära sig av andra. Och där tror jag liksom just den här att ja, men vi måste vara lite mer ödmjuka. Vi kan inte slå fast allting. Vi kan inte liksom säga så här är det just nu. Kanske inte kan det på många år. Ibland kan vi det, ibland kan vi inte. Och sen behöver vi liksom ställa kritiska frågor, absolut. Men de måste vara relevanta också. Ibland så har det känts som att man bara sagt så här tycker den här personen. Jaha, men fråga vad de har för belägg. Varför fattar ni sådana här beslut? Vad grundas de på? Vad har ni för osäkerheter kring det? Sen så mycket har ju varit också kring just den här att ja, men nu pratar vi om corona, det nya coronaviruset. Det är ju en, och covid-19 är en sjukdom. Nu börjar det, och det har ju lite tagits upp under året också, att det finns väldigt många aspekter på det här, och det finns ju negativa effekter också av alla åtgärder. Och de tog ett tag innan det kom fram att det fanns det. Sen finns det ju påverkansgrupper, jag tänker inte gå in direkt på MEVA så här, men det är liksom just att det finns påverkansgrupper som kommer vilja påverka. Och ibland kanske vi lite lätt tror att, vad ska man säga, att vi kanske inte förstår att det också sker under en pandemi. Det sker ju jättemycket sånt under en pandemi, och det är en del av den här infodemin. Så att jag skulle säga att jag tror vi har lärt oss jättemycket som liksom bransch under pandemin, och vi har gjort otroligt mycket bra, men jag tror att det finns en hel del kvar att göra. Och jag tror att det skulle vara bra om liksom generella vetenskapliga grundkunskapen kanske höjs. Och man behöver inte vara vetenskapsjournalist från början. Titta på mig, jag har inte någon grundutbildning kring det här. Men man, bara liksom en viss ödmjukhet och förstå att vi kommer inte förstå allting, och se vilka fallgropar som finns. Jag tänkte stanna där så att se om det blir frågor. Ja, Amina, tack för det. Du kommer tillbaka till oss senare under kvällen, men redan nu så kan vi ställa några publikfrågor. Det hinner vi med. Så vi börjar med en fråga från Robert Jönsson. Han undrar hur du valde ut vilka forskningsrapporter du skulle göra journalistik av. Bra fråga. Ja, alltså jag försökte mer gå på så där, har det kommit många som hamnar inom samma ämne, och man tittar på liksom vad säger den samlade kunskapen, eller att jag tittade på kanske så här, nu kom ECDC med en sammanställning om munskydd, eller att det kom en metaanalys. Metaanalyser, alltså det finns något som heter evidenspyramiden ungefär, och längst ner är det djurstudier. De brukar det nästan alltid välja bort. Djurstudier säger ganska lite om människor, men ju högre upp man kommer, så metaanalyser särskilt, då väger man samman många studier och gör en analys av och viktar dem. Så kom det någon sån. De tar lång tid att göra, så de fanns ju inte i början. Så då var det mer officiella rapporter och kanske information från WHO, och titta på, liksom, man vet ju om tidigare coronavirus. Den typen, men jag försökte liksom gå på så här, finns det särskilt de här randomiserade studierna där man slumpat människor. Mm. Vi kommer ju komma in på det här lite senare ikväll också, det blir samma tema så att säga, så det går in i varandra frågorna lite grann. Men vi går vidare till nästa fråga som är från Åke Lundgren, som undrar vilket är det allvarligaste felet som massmedierna stått för i form av alla publiceringar under pandemin, tycker du? Bra fråga. Jättebra fråga. Jag vet inte om jag har något bra svar på det. Alltså jag skulle säga att jag tycker att media har gjort väldigt mycket bra också. Men jag tror just den här, det finns att det har varit medvetna fel hos myndigheter. Eller att man medvetet har velat döda människor. Eller den har ju funnits lite som att vården har medvetet beslutat kanske behandla människor med morfin istället för syrgas. För att morfin i livets slutskede är ganska normalt. Allvarligt såklart. Du får gärna fundera på om du kommer på något annat till senare också. Och en sista fråga från Edith Rudström, och angående just infodemin, så desinformation och ryktesspridning med mera då, så undrar hon hur bidrog ansvariga myndigheter via sina pressträffar till just den här infodemin?
Jo, men jag tror att de hade kunnat vara mycket mer tydliga med vad osäkerheter. Ibland har ju de också pratat på min, i början i alla fall tyckte jag de pratade ungefär som att de pratade till vetenskapsjournalister. Men det var ju väldigt många vanliga journalister, allmänjournalister som satt på dem där. Så det var ju ganska svår förståelig information ibland. Och då blir det lite problem att förstå. Då har det blivit en del missförstånd kanske kring varför man inte gör saker. Men jag skulle säga att det är liksom, alla de här presskonferenserna har ju varit bra på ett sätt. Men det skulle kanske behövas lite mer förklaringar ibland. Mm. Tack Amina Mansour så länge. Vi går vidare till nästa punkt. Och det är mediemötets nästa talare. Bengt Johansson, välkommen upp. Ska vi se om det blir rätt den här gången. Tack så mycket. Vill du säga instruktionsnamnet en gång till? Ja, men jag kanske ska göra det. Jag ska läsa innan till den här gången. Det är alltså JMG, Institutionen för journalistik, medier och kommunikation vid Göteborgs universitet. Får en guldstjärna? Ja, jag får en guldstjärna. Jag behövde den guldstjärnan. Bengt, underrubriken till ditt föredrag är 5 saker vi lärde oss om kommunikation under pandemin. Mm. Blir det 5 saker? Eller nu blir det 5, men nu det är inte säkert 5. Om du frågar om en månad. Kanske 5 andra saker, men det är 5 saker. De här 5 sakerna blir det idag. Mm. Det känns bra att det fortfarande lever kvar, så att säga. Ja, precis. Mm. Då ska du få ta över här, och du är också med i en paneldebatt, eller diskussion, vi ska inte säga debatt, senare ikväll. Och publiken kommer givetvis också kunna ställa frågor till dig, så varsågod. Tack så mycket. Tack för att jag fick vara med om det här. Jättekul evenemang. 5 saker som jag ska ta upp som då handlar om kommunikation. Och för att ge liksom en bakgrund till det här så vill jag ändå bara visa några bilder som har att göra med att få lite perspektiv på bevakningen. Amina sa ju att det var väldigt mycket bevakning. Jag vill bara visa just hur mycket bevakning det faktiskt var. Jag gjorde för att roa mig själv. Roligare än så har jag inte. Att jag tog de 10 första månaderna av olika kriser i de här svenska stora nyhetsmedierna, använde en databasen Retriever för att se hur mycket var det egentligen i bevakning. Och tar man då liksom 11 september, där var det september 2001. Det var alltså över 2000 artiklar i september månad och nästan lika många månader efter. Och sen fortsatte de med terroristbevakning långt senare med väldigt mycket omfattande bevakning. Tar vi då de här med pandemierna, svininfluensan i svenska medier. Det var inte så mycket jämfört med World Trade Center och detta. Men det var ändå ganska mycket och mest var det när vi vaccinerade oss 2009 då, mot svininfluensan. Tar vi Ebola var det ännu lite mindre. Toppen kom när det var lite utbrott i USA och i EU. Och lägger vi då för perspektivet skull då på covid-bevakningen så ser det ut så här. Med mars 2020. Det är alltså en gigantisk mängd nyheter. Över 5000 nyhetsinslag, artiklar, nästan uppåt 6000 i april. Så det här är ju någonting som vi inte sett dess like, kanske någon gång nästan. Så det bör man ha i åtanke, och det tror jag också är väldigt viktigt när man pratar om de här sakerna. Det gör ju att många saker kring kommunikation har också blivit väldigt tydliga. Och det är inte säkert att det är mycket jag säger nu är helt nytt, men det blir väldigt, väldigt tydligt i pandemin. Så nu 5 saker då vi lärde oss om kommunikation under pandemin. Den första är: it's all about convergence, stupid. Jag kommer tillbaka till de här. Den andra är: siffermagi är omotståndligt. Den tredje är: medlogiken vinner alltid. Den fjärde är: kriskommunikation blev riskkommunikation. Och den femte: kommunikation misslyckas nästan alltid. Det är de 5 punkterna jag ska gå igenom. De 3 första är väldigt kopplade till journalistik och medier. De 2 sista lite mer allmänt kring kommunikation och kriskommunikation. Så både journalister och informatörer får lite både och vad de vill ha här. It's all about convergence, stupid. Convergence är ett begrepp som används inom forskningen som handlar om att vi försöker göra världen begriplig. Och när vi försökte göra världen begriplig under den här pandemin så var det, som vi hörde nu Amina berätta också, om det här med nyhetsmedierna och presskonferensen klockan 2 varje dag. Ett tag, sen var det inte varje dag. Och nu är det bara varje torsdag, hörde jag. Precis. Det är ju en ganska omodern form av kommunikation egentligen, av strategisk kommunikation, att göra presskonferenser. Det är någonting man oftast har numera lagt i byrålådan. Och när jag föreläste om sådana här saker, hur man liksom når ut, så har man sagt att presskonferens, ja det gjorde man förr. Men här blev det helt plötsligt det hetaste, det nya. Och det gjorde också en sak med kommunikationen, för att det här är ju, precis som Amina sa, var ju någonting som oftast är riktat till journalister. Och kanske också mot vetenskapsjournalister i viss mån.
Men här var ju det också en publik arena, så folk hörde ju, alla hörde ju vad Tegnell sa och kanske förstod och missförstod en del. Och när vi pratar om då vad som hänt, så ser vi ju väldigt tydligt, och det här är inte bara i Sverige, det är nästan alla västvärlden, så ser vi att man gick tillbaka till de traditionella medierna. Det var väldigt mycket riksnyheter, radio och tv, Tegnell klockan två. Men också mycket kring webbbevakning, alltså sajterna online. Det var mycket morgontidningars nyhetssajter, kvällstidningars nyhetssajter ungefär på samma nivå. Sociala medier gick ner en del. Och vad det här visar är att under en krissituation, vad gör vi då? Jo, det är då vi gör saker och ting som vi är trygga med. Men låglitarna ökade minst. Så framförallt höglitarna som ökar. Låglitar i samhället ökar också, men inte lika mycket. Och det här är samma trend vi ser i väldigt många olika länder. Så detta är inte svenskt. Liksom. Detta är 14 länder som har såg ungefär samma resultat i. Och det här är om convergence. Det handlar om att vi vill få ihop vår världsbild. De här cirklarna visar liksom hur vi försöker samla olika informationskällor och försöker få dem att gå ihop. Och där de möts, där säger de samma sak. Där kommer budskapen att säga samma sak. Och då tänker vi, jag hörde det där, men de ser samma sak där. Fine, de här visar ju samma sak. Det här är samma världsbild. Så vi använder olika källor och under den här krisen, oftast under krisen, börjar vi lita på traditionella källor. Vi använder inte en, vi använder flera för att få världen och få ihop världsbilden. Och det var det vi gjorde. Och vad man annat begrepp kan man säga, samling vid pumpen då i så fall. Alltså att det är så här, vi går tillbaka till det vi är trygga med, det vi känner igen. Och vi ser också i våra siffror att man också litar mer på traditionella medier efter pandemin än före pandemin. It's about convergence. Det var det första. Den andra är om siffermagi. För den är omotståndlig. Och det här knyter väldigt väl an till det Amina sa tidigare. Om just krocken kanske mellan vetenskapslogik och medielogik. Och ska man göra detta i punktform då, så skulle man kunna visa det så här och säga att medielogiken är ju snabbheten den normala. Och för oss forskare så är snabbheten ett problem på många sätt. Vi tar tid på oss och vill ha tid på oss. För att säkra, för att göra om studier, för att replikera och så vidare. Journalistiken har ett brett perspektiv. Forskarna har ofta ett väldigt smalt perspektiv. Vilket man som källa ibland har problem med. För man ska uttala sig om sånt som man inte har någon aning om. Och det ska jag inte gå in på nu, men det kan jag prata om en annan dag. Journalistiken har också över tid, och det har jag gjort egna studier på, blivit mer och mer framtidsorienterad. Prata om vad som kommer hända, hur blir det, vad ska nästa steg att bli. Medan forskningen i huvudsak är ju ändå utvärderande. Vi testar och ser hur det är. Liksom. Precis som Amina sa, prognoser och siffror, det är journalistiken tenderar att se väldigt absoluta ut. Medan de i forskningen är alltid provisoriska. Alltså de siffror vi har, det är det bästa vi har just nu, det kan ändras ganska fort. Och för journalistiken skulle jag då mena är osäkerhet ett inbyggt problem. För att anspråken man har bygger inte på att man ska vara osäker utan att man är säker. Medan osäkerheten är ju liksom normala när man håller på med forskning. Om vi nu tar detta då med siffermagin som det handlar väldigt mycket om. Och så ska jag säga att vi har på många sätt haft ändå en landskamp i coronahantering. Och där har då den här delen av mediologiken hjälpt till. Som Amina sa, det med siffror. Dödstalen, smittspridning kan jämföras dag för dag. Vilket land vinner, vilket förlorar. Vi vet att siffrorna är svåra att jämföra. Vi vet att, det är ungefär som opinionsundersökningar där man ser resultatet att ja, nu går det upp lite grann för socialdemokraterna inom felmarginalen. Men det är ändå en trend att det går uppåt. Alltså, där har vi det igen. Siffror. Vi kan liksom inte slita oss från siffrorna. Och sen har vi och dem perspektivet som också en klassisk dramaturgi. Vi har liksom en ingrupp och en utgrupp. Ligger också i linje med detta att kunna jämföra länder. Hur går det för Portugal, hur går det för Sverige, hur går det för Norge och så vidare. Gameframe pratar man om i mitt bransch. Om just sportmetaforer, krigsmetaforer. Man pratar om sportmetaforer. Ligger också i linje med det här. Sen kan man också lägga till i Sverige då, att vi har en ganska stark tradition att medierna ska vara informationsförmedlare. Så att det blir att heja på det egna laget ligger inte så långt bort. När man dessutom får ett tryck från publiken. Att när folk ringer till redaktionen och inte gillar om man kritiserar Tegnell utan tycker att man ska hålla på Sverige. Så förstärks det här om landskampen i coronaeffekter, i coronahantering. Och då ser man också vi kallar för rallyeffekter i forskningen. Att under en kris, under en ofta var det krig som det handlat om, men vi har också sett under corona. Så tenderar människor att följa sina ledare. Opinionsundersökningar visar stigande resultat och siffror för regeringarna. De visar att myndigheterna blir mer populära.
Och den här rallyeffekten har vi sett också väldigt, väldigt många länder och väldigt tydligt i Sverige, både för regeringen men också för Folkhälsomyndigheten. Detta var det tvåan då. Siffermagin liksom. Vi kommer inte ifrån den. Siffror är liksom överlägset bäst när det gäller att övertyga. Men som också är falska på många sätt eller åtminstone är tvivelaktiga. En annan aspekt om medielogiken då, som jag vill lyfta här, att medielogiken alltid vinner, det har att göra med Tegnell. Vi vet att medierna personifierar, det är inget nytt, det har de alltid gjort. Och Tegnell var inte ensam att personifiera krishanteringen. Det finns Tegnellar i andra länder, i Tyskland, i Danmark, i Norge och i Fauci i USA och så vidare. Det intressanta här var ju också att i Sverige blev det borgfred mellan politikerna, vilket gjorde att, skulle jag hävda, att journalistiken fick hitta nya konfliktlinjer, för man vill alltid ha konflikter och personifiering. Och då blev det istället att man fick ta Björn Olsén mot Tegnell istället för då som vanligtvis Kristersson och Busch, Thor och Busch, eller Busch då mera, mot Löfven. Så här blev liksom att journalistiken blev annorlunda på grund av det här. Fick ta Tegnell istället för en politiker. En annan aspekt av det här var ju att i många andra länder så var det ju statsöverhuvudena, regeringscheferna och andra som blev de som var communicator in chief. Men inte i Sverige. Här var det Tegnell. Och det gjorde också att retoriken blev annorlunda. Den svenska retoriken när man tittar på krishanteringen var mycket mer rationell. Medan den i Norge och Danmark blev mycket mer fokuserad på moral och sympati och empati och så vidare. Så det blev lite annorlunda. Nu hoppas jag att inte att den skärmen stänger av 15 sekunder. Det gör den inte. Så att här har vi liksom på två sätt som medielogiken smäller till. Dels då genom att siffrorna skapar en viss typ av journalistik som drivs med medielogiken i stort. Men också personifieringen. Det blir väldigt hårt centrerat kring en person, vilket det alltid gör. Och i Sverige blev det lite annorlunda än i många andra länder. Eftersom Löfven var ute bara några gånger, kungen var ute någon gång. I andra länder var det såg det lite annorlunda ut. Som vi vet att Trump var ute till exempel och hade många presskonferenser. Nu ska jag lämna lite grann med journalistiken och prata om kriskommunikation. Perspektiv från journalistiken byts lite då. Och vad jag vill säga med det här, det handlar om det här att det var en väldigt lång kris och den är fortfarande inte över. Och när vi pratar om kriskommunikation så menar vi att det är kommunikation som vi har för att hantera en situation. Den är präglad av osäkerhet. Vi vet inte vad vi ska göra. Vi måste ha snabba beslut. Vi måste skydda oss direkt. Men när krisen har pågått så länge så handlar liksom inte riktigt längre om att vi ska veta vad vi ska göra för att säkra vad vi, så att vi klarar oss. Utan snarare att vi ska göra det vi redan vet. Att vi ska fortsätta hålla avstånd. Att vi ska fortsätta göra det som Tegnell säger åt oss att göra. Att tvätta händerna om vi nu behöver göra det. Bära munskydd och så vidare. Och det är mycket svårare. Det kräver en helt annan retorik. Och det kan vi prata jättelänge om man vill. Men vad som har hänt med kommunikationen under en så här lång kris är att från att försöka få folk att göra någonting, vilket har ändå lyckats ganska bra, ska vi nu försöka få folk att hålla i. Och det är mer ungefär som att vi ska ha liv, att vi ska ha flytväst när vi är på sjön, att vi ska ha bilbälte, cykelhjälm och så vidare. Det är mer den typen av kommunikation. Att göra det vi redan vet. Det var den fjärde. Nu kommer den femte. Kommunikation misslyckas nästan alltid, inte alltid. Nej, svenskarna har fått reglerna ganska bra och på många sätt har det varit en ganska lyckad kriskommunikation om man ser till hur människor faktiskt har betett sig. Men det finns kommunikativa utmaningar. Jag skulle säga att det finns tre typer av kommunikativ förvirring och de här är generella egentligen men de blir väldigt tydliga under den här krisen. Den första är konsekvensen i kommunikationen, olika nya besked, var också inne på tidigare. Koordinering i kommunikation i olika kanaler och tolkningshorisont i kommunikation, vi hör det vi vill höra. Och den första är ganska enkel. Det kommer nya besked hela tiden. Jag har gjort en del utvärderingar i vården. Och det var det ju liksom att ja, det står ju här. Ja, men det var igår. Hej, det kommer nya besked om vårdrutiner. Liksom. Hela tiden nya besked. Vilket gör att det är väldigt, väldigt svårt att få igenom vad man faktiskt ska göra och hur man ska göra. Den andra problemet då är det här med koordinering. Att när man hör Tegnell säga i tv klockan två att något gäller. Ja, då tror man att det ska gälla på en gång. Men så funkar det ju inte. Det ska implementeras i organisationer. Så vården kanske inte är beredda att vaccinera eller kanske också testa då, fast det sagts på tv dagen innan. Så här blir den här typen av koordineringsproblem. Och det kanske roligaste som jag tror de flesta har råkat ut för, det är ju det här med att folk tolkar olika. Att vi tycker att vi är väldigt tydliga med kommunikation, men så är det ju inte.
Och jag har hittat fyra grupper som jag tror funkar. De bygger både på egen forskning och andras forskning. Och tänker man då det här med rekommendationer som vi har hört från Folkhälsomyndigheten och även i journalistiken och vad vi ska göra under pandemin, så finns det ju de som man kan kalla först de följsamma då, eller möjligtvis fårskocken om man vill ta ett mer negativt ord. Liksom, nu tvättar vi händerna allihop, liksom. Det är det vi gör. Eller ja, det måste vara så här de menar. Även fast de kanske är lite otydliga, så köper man ändå liksom att intentionen, detta är alla kommunikatörers drömgrupp och även journalister som vill informera människor. Sådana är inte alla. Det finns också regeltolkarna eller granskarna som är helt upptagna om det är exakt information eller inte. Var det 1,5 eller var det 2 meter? Var det 8 eller 9 man fick vara? Alltså, man vill ha exakt information, och är det inte exakt information så blir man sur och tycker att det är otydligt. Man har inte någon förståelse för att man ska tolka välvilligt. Sen har vi fultolkarna eller kritikerna, och det är de som tycker att ah, de skyddar bara sig själva eller de har ingen koll. Alltså, det spelar ingen roll vad man säger, de går inte på det ändå eller låter sig inte övertygas. Den mest intressanta gruppen tycker jag är den sista, och det är de egoistiska eller möjligtvis de självständiga, om vi tar ett mer positivt ord. Det är de som tycker att det är bra med regler, men jag behöver ju inte följa dem, de gäller ju inte för mig. De är alltid sådana, och sen finns det de här mer situationsanpassade egoisterna, nämligen de som tycker att det är bra med regler, men jag skulle ju bara handla, julhandla eller något annat. Alltså man bryter reglerna för att man har ett skäl, tycker man. Detta var väldigt kort, 5 punkter. Vad gör vi med det här? Jag skulle säga att jag ska få säga 3 saker kring journalistiken, och de knyter också väldigt väl an till det vi hörde tidigare. 3 saker. Journalistikens förtroende har ökat. Hur hanterar man det? Hur håller man kvar det här? Det andra är, hur ska journalistik hantera osäkerhet? Precis det som vi hörde alldeles nyss. Och sen det här med landskampen i corona. Hur ska journalistik hantera när alla går åt samma håll? När politikerna, myndigheterna, även publiken går åt samma håll. Hur ska man göra det? Det här vet vi inte jättemycket om. Vi kan prata om det, och ni kan ge mig pengar så kan jag forska om det. Men that's all, folks. Härligt. Tack så jättemycket, Bengt. Du får stå kvar här, för det kommer lite frågor till dig från publiken, och de ska vi alldeles strax få. Vi vill också poängtera att du illustrerar ditt föredrag själv. Ja. Mm, för den uppmärksamma. Första frågan kommer från Gustav Händberg. Stämmer det att unga vänder sig mer till traditionella medier under pandemin? Och tror du då i så fall att de blir kvar? Ja, det finns tecken på det i alla fall, att de varit lite mer, men den stora, alltså ta den andra frågan, men den stora förändringen egentligen, det är att de äldre har blivit mer digitala. Okay. Det är den riktigt stora förändringen, så att den digitala klyftan har faktiskt minskat lite under pandemin, för att de äldre har vänt sig mer mot, inte kanske mot sociala medier, men online medier. Men det innebär inte då att de fallit bort från traditionella medier? Nej, heller, de gör det också. Mm. Så. Mm. Men de unga, det är ju det svåra. Mm. Och det är ju där som jag ser just det här med att man har fått ett förtroende. Hur håller man kvar dem? Och det är det svåra. Och jag har inget jättebra svar på det. Utan det här blir ju, alltså det, när vi tänker på det med pandemin, så är ju det här, hur mycket av det här pandemibeteendet kommer ju ha kvar? Och det är ju liksom 10 000 kronors frågan. För att vi vet ju inte riktigt vilka saker hänger i. Vilka saker tar vi bort så fort vi får. Och kommer kanske något till som inte ens tänkt på att vi har förändrat, som kanske blir den stora grejen som är kvar om 10 år. Så att det här är liksom, ja. Hade jag svar på allt det så skulle jag vara lycklig. Ja, alldeles så hade du inte haft något att göra framåt kanske. Nej, då hade jag åkt runt i världen och berättat om det. Istället. Nästa fråga från Hanna Gran. Har journalisterna varit tillräckligt kritiska, tycker du? Alltså den här frågan kom ju redan från början. Jag pratade om det liksom första veckorna om det, och det har ju varit en, det finns ju olika berättelser om det här med hur kritisk journalistiken har varit. En har ju varit att det var liksom just bara sån här heja Sverige journalistik, ingen kritik alls, och den kom möjligtvis senare då. Tittar man på rapporteringen så var det ganska mycket kritik redan från början, men det var inte kanske kring strategin lika mycket, utan det var mycket kring saker som inte funkade, med bristen på materiell i vården, äldreomsorgens liksom problem då med att väldigt många dog och så vidare och andra saker. Så att det är väldigt svårt att säga vad är, alltså det fanns kritisk bevakning, och kritik mot strategin kom sen när politikerna började faktiskt bråka lite om det. Men var ligger rätt nivå?
Det är också en extremt svår fråga att säga. Handlar det om att vi kan bli mer kritiska i slutet av det här än vad vi har varit tidigare? Ja, men det är så, så funkar alltid krisjournalistik. Mm. Den börjar alltid med att försöka förstå vad som har hänt. Vad beror det på? Liksom förstå vad är det som händer? Sen kommer vi till utvärderingsfasen. Vems fel var det? Who's to blame? Och då är det inte bara journalistiken som gör det. Jag menar, vi har coronakommissionen, vi har IVO och vi har andra. Liksom, så att det, hela samhället kör ju först att försöka hantera krisen, även medierna. Och sen försöker man utvärdera krisen. Problemet här är ju att den är så långdragen. Så att det tar så lång tid innan vi får en utvärdering. Och det är kanske det som är liksom det. Så då skulle vi behöva utvärdera varje skikt av de här perioderna då istället? Ja, det gör vi ju viss del, fast inte kanske bara journalistiken. Det gör ju även IVO, gör även Coronakommissionen. Kom ju med rapport redan i december om äldreomsorgen. Så att, jag kan inte säga att jag tycker att liksom det har varit ett misslyckande av medierna att inte ha granskat det. Om man gjort. Sen har det inte, den stora berättelsen har inte varit om Sveriges misslyckande strategi. Det funnits de 22 forskarna och andra som varit kritiserat den. Men det kanske inte varit den dominerande berättelsen. Och det är det jag tror de som är väldigt kritiska mot rapporteringen tycker att alla borde tycka att det var kass. Men det är en del som tycker att det var dåligt och en del som tycker att ja, kanske inte jättebra, vi gjorde så gott vi kunde. Omständigheterna gjorde att vi gjorde som vi gjorde. Och sådär. Så att... Vi har en sista fråga, men vi kommer säkert komma tillbaka till det här. Jag nämner det igen i vår paneldiskussion senare. Vad har överraskat dig mest med just medielogiken, samlingsbegreppet, under pandemin, undrar Lena Kvist? Jag blev väldigt förvånad över det här med presskonferenserna. Jag hade inte kunnat överhuvudtaget tro att vi skulle liksom sitta och titta på tv klockan 2 varje dag. Och till och med att liksom vi, även folk jag känner liksom har sagt, nej men vi måste gå och kolla på tv nu, klockan 2 liksom. Men det har vi slutat med. Liksom. Vi är ju i den digitala världen liksom, där vi tittar när vi vill. Helt plötsligt fick vi liksom Hylands hörna, eller Rapport 1930, igen. Då säger jag tack till dig, Bengt Johansson, så länge. Och då får du lämna och byta ut mot Stefan Eklund, Borås Tidnings chefredaktör, som ska prata mer med och presentera årets pristagare av Nils Horner-priset. Varsågod, Stefan. Tack så mycket. Nils Horner-priset, ja, det är instiftat av Borås Tidning och dess ägarstiftelse Tore G. Wärenstam stiftelse i samarbete med Nils Horners familj, JMG och Sveriges Radio. Journalisten Nils Horner började sin bana på Borås Tidning i tidigt 80-tal, men försvann sedan snabbt ut i världen som utrikeskorrespondent, främst för Sveriges Radio. Han var också en väldigt respekterad och uppskattad röst. Många lyssnare gav vittnesmål om det efter hans död, för han mördades under ett uppdrag i Kabul 2014. Och vi vill med det här priset hedra hans minne. Och därför tilldelas alltid priset utrikesjournalister som verkar i Nils Horners anda. Med detta menas journalister som förmår skildra stora skeenden genom möten med människor på platser, såväl i kriser som i vardag, som inte ställer sig själva i vägen för den historia som berättas och som arbetar med integritet och ett högt utvecklat säkerhets- och riskmedvetande. Precis som Nils Horner gjorde. Och prissumman är på 25 000 kronor. I juryn ingår, förutom jag själv, Stig Fredriksson, tidigare SVT, Gina Lindberg, utrikeschef, Sveriges Radio, känd från Amerika på USA-podden, och Ulla Säterej, universitetsadjunkt på JMG i Göteborg. Jag ska också, för det här priset har ju nu fått några år på nacken, det här räkna upp vilka som har fått dem tidigare faktiskt. Det började med Katja Magnusson 2015, Therese Christiansson har fått det, sedan Anna Roxvall, Niklas Berglund och Stefan Åsberg fick det tillsammans. Lotta Herdelin och 2020 i fjol fick Lotten Collin priset. Och i år så är det en duo igen som får priset. Nils Horner-priset 2021 går till Magnus Falkehed och Niklas Hammarström. Motiveringen lyder för att de med sina reportage från såväl konfliktzoner som coronapandemins frontlinjer med stark närvaro och empati vidgar våra perspektiv på mänskligt mod och lidande. Välkomna fram på scenen, Niklas och Magnus. Hej. Hej. Tack för att vi får komma. Ja, tack. Jag ska presentera kort. Journalisten Magnus Falkehed arbetar för Expressen,
sedan 2016. Du har din bas i Paris, du bor i Paris. Tidigare varit Dagens Nyheters korrespondent och även rapporterat från Nordafrika och Mellanöstern. Men var började alltsammans? Var började din journalistkarriär någonstans? Oj, den började faktiskt i Paris och sen lite sommarvik i Sverige, men det var i Paris som utrikeskorre och på den vägen var det. Så det är väl... Du gjorde ingen sånt där slitgöra på någon landsortstidning någonstans först? Utan, nej, jag arbetade med upp steg för steg, ja. Utifrån och in kan man säga. Och bildjournalisten Niklas Hammarström, du arbetar också för Expressen och har under många år varit en av Sveriges mest uppmärksammade fotografer. Prisbelönad alldeles nyligen i årets bildsammanhang. Var började du din bana någonstans? Det var faktiskt på Solvalla travbana. Jag gick i åttan så hade jag praktik där och då plåtade jag travhästar som gick i mål åt Einar Andersson pressbild. Så det var faktiskt första gången jag höll i en riktig kamera. Och där och då föddes mitt intresse för bildjournalistik. Tillsammans har ni ju gjort många starka reportage, inte minst under coronaåret 2020. Vi kommer återkomma till det. Ni ska också vara med i panelsamtalet och diskutera coronajournalistik. Vi ska prata om lite andra saker först. Ni har ju också publicerat en bok, 2015, boken Idag ska vi inte dö, fångar i kriget Syrien, som ju handlade om och skildrade hur ni kidnappades under en reportageresa i Syrien. Det ska vi också prata lite om. Men jag tänkte börja ändå. Nu får ni Nils Horner-priset här. Vad är er relation till Nils Horner? Alltså jag bodde ju i New York på det glada 90-talet och då jobbade jag åt Aftonbladet där. Och där träffade jag Nils. Han bodde också i New York då. Så att vi hade väl gemensamma vänner och umgicks lite grann. Nils var den här verkligen... Han var den ambitiösa, duktiga journalisten som åkte precis överallt. Själv var jag ganska oseriös på den här tiden och gjorde mycket sportjobb och hängde mycket med NHL-svenskar och sådär och hade mycket roligt, så att han tyckte kanske inte att jag var sådär jätteseriös där, men jag såg faktiskt upp till honom som journalist oerhört mycket redan då, så att, och sen har jag ju följt till hans karriär sen när jag själv växte upp och blev lite mer mogen, så att han var en otroligt duktig journalist. Vi ska också be det, ska jag säga. Om du lägger ut lite bilder, jo, så kan jag, vi... Jag måste ha sladden bara. Så ja, man kan... Koppla i sladden där så kommer det. Ni får se lite bilder av Niklas från olika reportage under samtalets gång här också. Vad säger du, Magnusson? Nils Horner? Han var ju en röst för mig, framförallt som för många andra svenskar. Den här stabila rösten som gav den här närheten alltid. I övrigt så i vår karriär, så förutom att vi arbetade åt Förenad landsortstidningars nyhetsbyrå ganska parallellt och så korsades inte vägarna mer än så, men för mig var han den här rösten som var väldigt förtroendegivande helt enkelt. Prisets idé där, det formuleras ju som jag läste innan här, att till journalister som inte ställer sig framför historien som ska berättas. Jag vet att du nämnde det när jag ringde dig, att det är någonting som du också tycker är viktigt. Jag säger inte att berätta jaget aldrig har sin plats i en berättelse, men det är ändå någonting vi båda försöker eftersträva, tror jag, när vi är ute på vår reportage, att inte sätta berättelsen i skugga för våra egna egon eller för våra egna personer helt enkelt. Jag tycker det är någonting som man är skyldig de som vi träffar på fältet, att det är det minsta vi kan ge dem, tycker jag. Vad säger du, Niklas? Är det någonting du tänker på också? Ja, men det är såklart. Det är väldigt lätt att sätta sig själv i fokus i dagens mediasamhälle genom olika sociala kanaler. Så att, och där har väl både jag och Magnus valt att både i de text och bild som vi publicerar sen, att det ska handla om de människor som vi faktiskt är där för att berätta om, istället för att försöka få det till att vara våran historia. Kan kanske tillägga det som du var inne på, att en gång blev vi storyn och inte de vi åkte ner för att berätta om, och det med råge, och det får räcka. Det får räcka den gången, ja. Vi ska återkomma lite till det. Hur ser ert samarbete ut? Nu har ni jobbat ganska mycket ihop de sista åren. Hur funkar ni ihop? Ja, alltså funkar det. Det är klart att vi har våra duster och våra liksom, men överlag så Magnus är ju som en
brorsa till mig liksom, och jag kanske mer hans fru i sådana fall, för att jag gnäller så mycket på honom. Ja, metaforen. Men ja, precis. Ja. Men det kanske inte fel där. Men, nej, men vi funkar väldigt bra ihop. Liksom. Vi pratar ju dagligen på telefon, och alla jobb vi gör, liksom, de bollar vi tillsammans på telefon, ja, och liksom, säljer in till tidningen sen de resor vi ska göra. Så att vi läser på väldigt mycket, liksom, vi förbereder oss otroligt mycket tillsammans. Och vi har inga ömma tår längre med varandra, utan vi kan gå in 100% på arbetet, och vi behöver liksom inte ta de här omvägarna och tassa som katt kring het gröt, utan kan ha en ganska rak kommunikation när vi är ute. Och, mm, och även när man inte, ibland på fältet kan man inte heller ha kommunikation annat än bara känna av och avläsa varandra. Det kan vi väl heller också. I vilka situationer är ni inte sams? Ja, men alltså, vi har ju, bägge två har vi samma målriktning, det är att liksom, vi ska ro hem det bästa reportaget från den här resan, och däremellan så blir det ju såklart, vi stressade, man, liksom, man sover och äter dåligt. Det är om skitsaker vi bråkar egentligen. Liksom. När jag missar en bild så blir jag jättearg, ja, på Magnus för det, och okay, det är inte hans fel, men jag låter gå ut med honom, ja, och när han låter gå ut för mig med någon annan skitsak. Så att, Är ni idédrivna själva? Ni har ju frilanskontrakt och jobbar nästan bara för Expressen, jag har förstått. Men är det ni som kommer med idéerna, eller får ni idéer till er från redaktionen? Det är en kontinuerlig dialog, skulle jag säga. Ja, det är, men vi får väldigt stort utrymme för att komma med egna idéer och bolla mot tidningen. Så det. Motiveringen nämner ju ordet empati. Och jag vet inte hur ni ser på det, för det är ju inte... Som journalistiskt redskap så är ju inte det alldeles lätthanterligt. Men jag uppfattar det som att ni uppskattar att det ordet fanns med. Mm. Ja, absolut. Det är verkligen det här att kunna känna med, ibland även, som ordet säger själv, lida med också. Och det behöver inte betyda att man missar berättelsen i, bara för att man... lider så pass mycket med någon eller känner med någon, men det gör att man kan sätta sig kanske ibland på samma nivå som den personen, åtminstone har någon sorts förståelseingång till vad personen kan känna eller inte. Det är lite som du brukar vara inne på när man pratar med någon, att man ofta tänker på hur skulle jag själv, som du uttrycker det, tycka om någon kom fram med min kamera, eller hur, ja, jag själv skulle vilja bli bemött, ja, av en person som kommer med en kamera eller med ett block i handen. Så att det är mycket att tänka på mycket. Mm. Och det är ju svårt ibland, det är jättesvårt när man kommer till människor som är liksom i känslosamma situationer och kanske har förlorat någon eller ligger skadad eller vad det nu kan vara för någonting. Så att då, ja, men ofta så går det bra, liksom. Man får ju försöka vara människa liksom, och ofta i svåra situationer, det är människor som lider och så jag förstår att empati är viktigt för er. Men utrikesjournalistiken i stort, ni har jobbat ganska många år med utrikesjournalistik, hur ser ni på utvecklingen av den? Har den förändrats mycket från det att ni började, tycker ni? Vad är det andra historier som efterfrågas idag? Hur har era förutsättningar förändrats? Det är alltid lätt att säga att det var bättre förr eller att det var lättare förr, och jag skulle inte vilja halka in i det, men däremot så, ja, det har blivit mer komplicerat. Ja, ekonomin är en sak, det är en lång debatt för sig. Men sen även märker man ju att många av de stater och länder och regioner dit vi åker till så är det extremt komplicerat. Det är visum, det är mer övervakning, man är inte lika välkommen. Och även bland människor man möter så kan man ofta, kanske oftare än tidigare, möta en viss, jag skulle säga, ilska, men aggressivitet nästan ibland, som man måste först lugna igen. Också misstänksamhet, skulle jag säga. Ja. Misstänksamhet mot att ni är journalister då? Ja, man litar inte på media kanske på samma sätt som man gjorde för ett antal år sedan. Nyheter idag sprids så mycket snabbare än för 10 år sedan bara. Så att... Det krävs väldigt mycket ödmjukhet helt enkelt. Man kan inte komma dit och bara vifta med ett presskort och hoppas att man ska vara välkommen av alla. Det förtroendet måste vinnas varje gång från scratch. Men när ni åker till liksom riskfyllda områden och så, jobbar ni då med kontakter där, såna här så kallade fixare som hjälper er in i olika sammanhang och så? Är det så det funkar för er också? Ja, vi har ju alltid en person som ändrar möter oss på flygplatsen eller som vi möter upp på något ställe som kan språket och har känningar på det ämnet som vi ska bevaka.
Nils Horne mördades ju i Kabul i mars 2014 och inte långt därefter så kidnappades ni egentligen i slutet på... Kort före. Vi kom ut i januari. Ja. Och ni kände egentligen inte varandra innan den resan, stämmer det? Nej, alltså vi träffades ju på en säkerhetskurs som försvaret hade nere i Karlsborg bara något halvår innan. Då, så att då, där så började vi prata med varandra och började smida lite planer på att göra någonting ihop. Och sen så blev det Syrien. Mm. Och jag vet att ni skrev boken inledningsvis, så började ni skriva redan i fångenskap när ni satt i den här fuktiga källan. Och det säger ju lite om... Vad betyder det för er att ni skrev, alltså skrivandet i sig, vad betyder det i den situationen? Ja, men dels där och då så var det också att vi fick ju tillgång till penna och papper och dagarna var långa och nätterna var ännu längre. Vi tog oss tillgång till penna och papper också. Vad sa du? Vi tog oss till tillgång gjorde, också. Ja, men, så att det var också ett sätt att sysselsätta sig, att ha någonting att göra. Och så visste vi inte ändå om vi skulle komma hem, så att det blir mer kanske också som ett avskedsbrev till våra anhöriga också. Så att, Och samtidigt så tror jag också på det här som skrivande att det hjälper alltid, vare sig man är ute på ett jobb idag eller en så extrem situation som det var, att få lite perspektiv till vad man går igenom eller vad man ser och vad som händer runt omkring en. Att fokusera på vad var det viktigaste idag egentligen. Och den här upplevelsen, är det en gemensam upplevelse? Betyder det att ni med en annan självklarhet ville jobba tillsammans sen efter det här? Nej, inte nödvändigtvis. Jag tror inte vi pratade så mycket om framtida jobb, utan det var väl liksom mer bara att vi skulle försöka ta oss därifrån och komma hem i ett stycke, så att säga. Stycke. Horisonten därefter spelade inte så stor roll. Nej. Just då. Och nu har det gått flera år det här. Var befinner sig Syrien-erfarenheten i era liv idag? Hur bär ni med i den? I era yrkesroller? Jag är ödmjuk inför att faran alltid finns ute på alla jobb, som man är i Syrien eller man är i Irak eller vilket land som helst egentligen. Så att jag kanske blir mer säkerhetsbenägen. Och så berättar mer för min familj också om jobben jag ska göra och så där, så att bättre att höra av mig till dem också på resor. Men i övrigt försöker jag, det är ingenting jag tänker på, utan snarare tvärtom. Det känns som att vi har gjort så mycket mer än varit kidnappade i Syrien. Så att jag hoppas att det är det de andra jobben vi blir ihågkomna för och inte just att vi satt tillfångatagna. Nej, man vet att riskerna inte är teoretiska och nej. Jag tror inte att den som säger att den är redo att dö för det här jobbet vet nog inte vad den pratar om. I pandemins spår, er coronajournalistik är ju en del av det som ni får det här priset för att vi i juryn tyckte att det var väldigt bra det ni hade gjort, men också för hela era karriär. Och vi ska avsluta lite innan vi går in i panelsamtalet här. Jag har bett dig, Niklas, ta fram två bilder från ett av de här reportagen. Just det. Ska vi se om vi kan... Vi fick då följa... Vi gjorde ett jobb nere på Malmö sjukhus i Malmö på om den palliativa vården. Det vill säga när människor dör, helt enkelt. Och det här är då Allan och Solveig som ligger inne på Malmö sjukhus. De har bägge två corona, men Allan blev bara sämre och sämre. Och hon fick då komma in och ta sista avsked av Allan. De var tillsammans i över 70 år och det var ju så otroligt intimt för oss att få vara med på det här. Det är väl det mest intima man kan vara med på, det är när en människa dör, helt enkelt. Så att, och vi var rätt länge på Malmö sjukhus innan vi då hittade det här paret som dels ville vara med och de anhöriga också gav oss sin tillåtelse. Vi följde också upp det här med att åka tillbaka till Solveig i Malmö igen när det var dags för begravning och så där, och hon pratade om hur livet var nu utan sin Allan och hur ensam hon ändå känner sig och är, trots att hon har sin dotter kvar i livet och så där. Även gripande, jättegripande historia. Mm. Du sa att ni fick vara med om detta. Hur närmar ni er en sån situation? Alltså, det där är återigen som säger att det är jättesvårt. Alltså, det finns ingen sån bok man kan bläddra fram till sidan 13 och säga att så här ska det gå till, utan
återigen, man får behandla människor som människor och sätta sig in i deras situation. Att hur skulle jag vilja att någon kom fram till mig och ställde den här frågan? Så att det var absolut inte lättast, utan vi satt och våndades ett bra tag när då den dottern anhöriga var på sjukhuset. Och för då visste vi om att alla var så pass mycket sämre så han kommer inte att överleva. Men hon tog det, som alla vi har pratat med egentligen, tog det enormt bra. Under den här pandemin-serien så har vi träffat massor med folk. Och i början så var vi rätt rädda för hur de skulle uppleva oss som journalister. Men nästan alla har liksom tyckt att det har varit bra att vi har funnits där. Samtidigt så kan man också säga att, för det ibland kan det se ut som att vi bara går in på sjukhuset, pratar med några och sen så är jobbet i hamn. Innan det här till exempel så hade vi arbetat med en annan person som låg där, som vi hade följt, som dog, och där vi hade med hela familjen, hade förankrat vilka vi var, och de hade gett sig ett medgivande. Men jag tror det var en vecka efteråt som de hade pratat längre ut i familjen om det här och inte längre kände sig bekväma. Då tvekade vi inte en sekund att slänga flera veckors arbete i papperskorgen och börja om. Vad har varit de största svårigheterna med just den här corona-reportage? Vad är det som har varit svårast, tycker ni? På olika plan skulle jag säga. I början så var väl att ingen visste om hur man ens skulle bete sig när man kom in i ett, eller tog en smitta. Liksom, kunde jag backa tillbaka tidigare nu så skulle jag inte göra om samma misstag som jag gjorde då. Liksom, utan, jag vet när vi var på Karolinska sjukhuset, första reportaget gjorde, så vi kom in på deras MIMA-avdelning som behandlade svårt covid-sjuka. Och jag var det var jätteläskigt, tyckte jag. Liksom. Men idag hade jag förmodligen gått fram och tagit med på personerna och ni bara spritas efter oss, så är det borta. Så. Mm. Nej, det var ovissheten var kanske den största utmaningen i början. Och här känns det ju som, om man backar tillbaka bandet, när vi satt ute på de första mötena med tidningen i det fria. Och det här var ju en tid när i princip Sveriges alla journalister satt bara bakom sina skärmar med telefonerna. Och alla pratade om att det dog folk blev insjuknade. Man hade selfies av sjukvårdspersonal inifrån sjukhusen. Ingen visste egentligen vad som hände där ute. Det fanns inga reporter på plats, så ovissheten var ju total. Sen fanns det andra mer byråkratiska problem och mer eller mindre stela kommunikatörer på vissa stora vårdgivare och sådär. Men också måste säga att det var ju liksom, det har ju aldrig känts så viktigt att göra en bevakning som just coronabevakningen, har jag känt. Det känns som att det har varit det viktigaste jag gjort under hela min karriär. Liksom. Ja, spännande. Och ska jag se om vi har någon fråga från... Det har vi. Från publiken. Är utrikesrapporteringen för eländesfokuserad eller finns det tillräckligt många vardagsberättelser, undrar Hanna Gran. Ja, jag tycker personligen att man kan göra mycket mer vanliga reportage utomlands också. Och inte så pass mycket blodreportage helt enkelt. Ja, det finns ju mycket elände som inte är rapporterat också. Det får man inte glömma. Men absolut, ja, mer vardag, och det tror jag även finns ett sug efter utrikesjournalistiken. Att folk vill se hur andra har det kort och gott. Och det märker man också. Vi gjorde reportage i Oregon för några månader sedan till exempel om samhällsproblem och så där. Och det blev ett väldigt sug på det också. En annan fråga som anknyter till det lite är ju vilket land eller område borde bevakas bättre, undrar Niklas Sennerteg. Alltså finns det lidanden som det borde skrivas mer om, elände borde skrivas mer om. Vad tänker du på då till exempel? Eller var ser ni de blank spots, brukar man ju prata om. Ja, det finns mycket, skulle jag säga, både i Asien och även, ska vi inte sticka under stol med att Afrika är en kontinent som är svår att sälja in hos läsare i tidningsvärlden och så, för det, trösklarna är höga. För folk förväntar sig nästan att det ska vara elände där.
Och det är det ju inte alltid. Det finns fantastiska berättelser därifrån. Ja, det finns så många ställen jag skulle vilja åka till just nu, men det är inte så lätt heller. Dels är det en pandemi och med alla restriktioner som olika länder har så kan det bli väldigt långa karantäntider. Och att då få sin arbetsgivare att betala 2 veckors karantän i Thailand för att komma in i Burma till exempel, det är inte så lätt heller. En fråga till hade vi. Har ni förändrats som journalister av er tid i fångenskap och i så fall hur, undrar Lena Kvist? Det har vi säkert gjort, men i början så tänkte jag mig jättemycket på liksom och att jag inte skulle vara åka till så farliga ställen, men jag kom hem och sen 2 veckor senare så åkte jag till Mali, så att nej, inte egentligen. Jag tror inte det är det som definierar oss, jag hoppas i alla fall inte det, att det är det som definierar oss som journalister idag, utan det är en stark erfarenhet men en bland andra nu under ett antal år av utrikesjournalistik. Och nu har ni fått Nils Horne-priset som är ett fint pris och ett stort erkännande av hela er gärning. Där står blommor och diplom som ni kan få ta. Vi gör det lite coronasäkert. Som ni kan ta med er sen. Ja, ni kan ta med er sen. Får jag ge dig tack för det. Tackar. Ja, vi är jätteglada för det. Ja. Det känns otroligt hedrande att få det. Får du ha lite blommor också? Åh, tack. Fint. Jag leder mig själv. Ja. Men stort grattis och stort tack. Och nu lämnar jag över till Aldiana igen som tar över. Och ni stannar kvar här för nu ska ni fortsätta att prata. Ja, tack. Ja. Tack ska ni ha. Ja. Får vi lägga blommorna i vatten igen då så att de klarar sig. Ni får stå kvar. Aha. Men ni får dela bord. Ja. Och så ska jag säga välkommen fram igen, Bengt Johansson. Och då hoppas jag även att vi har med oss Amina som ska vara med via Zoom igen. Amina, hör du oss? Jag ska bara sätta på ljudet och bilden. Ja. Ni kan se mig också kanske. Det spelar kanske ingen roll för er. Jo, men det gör det definitivt. Trevligt. Där har vi Amina också. Ja, då är vi samlade. Många intryck här ikväll. Men jag tänker att vi börjar lite där du slutade, Niklas. Att du sa det att det här är det viktigaste jobb jag har gjort, den i pandemins spår. Varför det? För att det händer på hemmaplan. Det är det största som har hänt sedan, jag vet inte vilket, världskrig. Så att, för mig är det här det största som har hänt i svensk närhistoria i alla fall. Men även rent känslomässigt så består intrycken efter själva så att säga ramen för historien. Ja, det tycker jag. Så att både för mig personligen så har det varit väldigt viktigt. Jag har ju varit, som alla andra, varit jätterädd för att mina föräldrar eller mina barn eller fru skulle få det här och sen dö helt enkelt. Eller att vi allihopa skulle sitta inne hos en källare och när var det som började, men inte visste så mycket om det här. Och skulle, ja, att hela svenska befolkningen skulle dö bort helt enkelt. Delar du uppfattningen där? Ja, absolut, att det gick helt under huden på oss. Just den här närhetskänslan och den här känslan av absurditet också. Att det som vi gjort utomlands tidigare i form av katastrofer och kriser och så, plötsligt händer det på hemmaplan, nära våra egna och kära. Men du jämställer det därmed? Jag säger att det finns likheter. Vare sig det här man kastas ut i någon på okänd mark, man har lite skyddsutrustning men det finns något okänt hot och folk, man träffar folk som måste arbeta med att bara hitta på sitt arbete från minut till minut och man träffar människor som står på livets rand och ibland kanske dör. Ja, det finns klara likheter. En sista fråga innan vi går över till Amina där, just det här att har det varit speciellt i det när reportageserien i pandemins spår att ha fått möta människor som till synes är hyfsat friska som Allan sen går bort under tiden, har det haft någon större inverkan på både berättandet och bildjournalistiken för dig, Niklas? Och
Ja, alltså i början så var det ju så, när vi kom till Karolinska sjukhuset, det var det första reportaget vi gjorde, så var det ju att vi kunde ju träffa människor som var uppe och vakna och verkligen pigga och lyssna på musik, sina hörlurar och ringde hem till frugan och sen nästa dag så var han död. Vilket var jättekonstigt att det bara kunde hända, för han var ju på ett sjukhus och där får man ju all hjälp som man bara kan få. Man har ju respiratorer och läkare som är utbildade på det här, men folk bara dog som flugor. Det var ju så totalt oförutsägbart. Vi kunde följa en gammal man som är sjuk i corona och ett par veckor senare så står vi framför ett faktum att hans son som håller på att dö framför ögonen på oss. Men inte den som vi hade kanske förväntat oss skulle dö. Satte det här de journalistiska verktygen ur spel på något sätt till skillnad från andra gånger? Att man inte menar, svår fråga, men man fick inte ta något för givet helt enkelt. Det var ju helt klart. Och man fick alltid, jag tror vi gick in i det här faktiskt lite som någon har sagt att journalister är nuets historiker, men att vi ville verkligen göra ett tidsdokument. Vi gick in helt oförutfattat, kastade oss in i det här och ville bara, nu ska vi beskriva kort och gott vad som händer här och nu, för det här är någonting otroligt omvälvande som man kommer prata om troligtvis om många, många år framöver. Så det var lite det. Vi kastade oss ut som några, ja, korkar på havet, på ett stormigt hav där. Och så får vi se vad vi kommer hem med helt enkelt. Amina, eller? Mansour, för dig var ju rapporteringen mer bakom en skärm en bit ifrån redaktionen, men du var samtidigt en spindel i nätet för Dagens Nyheter då, som du rapporterade för. Känner du igen dig i den här beskrivningen, även om du kanske inte var ute i fält, om hur din, så att säga, journalistik, hantverket påverkades och till vilken skillnad det var från det du tidigare har gjort? Jo, men jag håller med om att det är liksom bland det viktigaste jag har gjort. Men för mig har det ju då inte varit där att skildra där och då hur det ser ut, utan bara hjälpa läsaren att förstå och tolka all den här information och alla studier och vad är sannolikhet och vad är risker, alltså allt det här som man ställdes där inför. Så det är liksom, jag jobbade jättehårt fast på ett helt annat sätt, och det är ju så skönt att vi är väldigt olika typer av journalister som kan göra många olika saker. För jag tror inte att jag hade gjort ett särskilt bra jobb inne på Karolinska sjukhuset till exempel. För att ibland kan jag bli lite klinisk i de här, att jag blir liksom lite logisk, jag tittar på data, jag tittar på det här, ja, men det här, när jag såg de första siffrorna från Wuhan om vilka det var som blev svårt sjuka och dog, då blev det ju liksom, då kan jag ju, jag börjar med så här, ja, men då börjar jag sammanfatta och så börjar tänka, ja, men det betyder det här och det här kanske. Så det är väldigt olika sätt att jobba, men jag har ju också känt att det har varit en av de viktigaste sakerna jag har gjort i mitt liv, min karriär. Bengt, du nämnde tidigare när vi pratade, så sa du, då skippar jag den analogin, men om vi skulle jämföra just bevakningen av pandemin med någon annan händelse i så att säga nyhetsvärlden sen tidigare, i nyhetshistorien eller historien överhuvudtaget, så är det vilken då? Ja, så det var ju som vi hörde nu. Alltså, det är ju världskriget möjligtvis som kanske kommer i närheten, men då fanns ju inte så mycket medier. Så att det blev ju aldrig sånt genomslag i alla fall. Så att, men liksom, om möjligtvis att tidningarna på 30- och 40-talet var liksom väldigt mycket kring kriget i alla dess aspekter. För det är ju det som är den stora skillnaden jämfört med alla. Jag gick tillbaka till 11 september och tittade faktiskt i Aftonbladet Expressen, hur såg det ut de här dagarna? Jo, första dagarna var det ju bara det. Men sen på lördagen var det ju, ja, det var ju fotboll igen. Liksom. Det mesta gick ju på som vanligt, även fast det var fortfarande mycket om terrorism. Men andra delar av samhället gick på som det var tidigare. Nu hade vi ju den första liksom, 3 månader när allt handlade om covid, corona. Då säger förresten covid nu, men inte corona. Jag har ändrat mig. Mina forskarkollegor säger inte corona, de säger covid. De säger covid, men covid-19 är själva sjukdomen, ja, och coronaviruset. Precis. Men då pratar ni om utifrån... Ja, covid-pandemin säger jag. Det är faktiskt en ganska intressant språkförändring som har skett över tid. Varför gör man det? Jag vet faktiskt inte. Bör vi också anpassa oss? Bara, jag fick liksom tillbaka manus från redaktören som säger att corona är en öl. Liksom. Det är ingen, liksom, ni får skriva covid.
Okej, för det där är ju jätteintressant. Ja, men det är faktiskt det på riktigt. Alltså just det här där man faktiskt ändrar ordvalen. Mm. I så Sverige och Norden, hur ska man göra då? Är det forskarvärlden använder covid? Nej, men Sverige och Norden använder det. Men internationellt så säger man inte corona, man säger covid mycket mer. Mm. I alla fall så vet inte vad ni säger. Nej, men säger det stämmer. Jag bor i Frankrike och där pratar alla om covid. Är vi det här, Amina? Känner du igen där att vi pratar om covid och inte corona? Jo, men absolut. Och kanske är ju en av grejerna är ju att det här är ju inte ett nytt virus längre. Så det är ju också, det finns ju andra coronavirus, ganska många andra. Så att det kanske är lättare att prata om covid, för det är åtminstone en sjukdom. Men själv så säger jag fortfarande covid-19 och det nya coronaviruset. Så jag är lite mossig fortfarande. Med. Ja, men SARS-CoV-2, ja. Just det. Ja, jag försöker undvika det så mycket som möjligt i text. Och om vi tänker på den bevakning som har gjorts gedigen och uppdaterande, Bengt, hur bra och dålig journalistik kan man ju inte riktigt prata om, men hur har journalistiken stått sig, om vi ska ta ett samlingsbegrepp här utifrån att skildra då människornas berättelser och statistiken och olika studier så som Amina mer var inne på från början? Nej, men det här är ju en jättesvår fråga, för det går inte att ha, alltså den omfattningen på den bevakningen, det har säkert funnits massa dålig journalistik, fast det har funnits massa bra journalistik, men liksom det jag har sett, vi har tagit till ganska mycket, och de utvärderingar som ändå har gjorts, de visar ju ändå att det har gjorts väldigt mycket bra. Jag menar, som Amina sa, live-rapporteringen tycker jag har varit otroligt imponerande. Den här typen av reportage tycker jag också har varit liksom otroligt viktiga för att vi ska förstå hur sjukdomen ser ut. De som varit kritiska och gjort kritiska utvärderingar då, eller utvärderingar, det är ju Marina Gersette och Thomas Odén. De har ju pekat på att de tycker att jämförelserna, trots allt kanske inte de här sifferjämförelserna, men alltså jämförelser med strategier som fallit ut i olika länder, kunde varit mer omfattande. Och där har jag funderingar, och det har inget rätt svar, men jag vet, jag har ju ganska mycket forskarkollegor som jag har kontakt med veckovis eller månadsvis. Så vi börjar alltid med att fråga, hur är det hos er nu? Vad får ni göra? Och det säger väl någonting om att inte riktigt få den bilden via våra medier, hur det faktiskt är, för att de frågar, får ni gå ut nu? Eller hur är det och sånt? Och där funderar jag på, men jag vet inte heller hur mycket man kan göra sån typ av rapportering. Alltså man blir trött på det till slut också. Nu får norrmännen gå ut. Ja, okej. Ja, nu får de inte gå ut igen. Nej, okej. Alltså, det är en svår avvägning givetvis. Men lite grann bilden hur livet är i olika länder. För när man har träffat folk som har rest, jag har inte rest. Ja, jag har varit i Borås 2 gånger. Det är det jag har rest. Då är du turisten då. Precis. Då är det just man liksom blir frågad, aha, blir man inte kollad mer? Här är det så det är. Så man liksom har en väldigt... Men vi kan fråga dig, Magnus, då, du som bor i Paris och har rört på dig fram och tillbaka lite här då. Hur tycker du så att säga att bilden av Frankrike är i Sverige, och hur är bilden av Sverige i Frankrike? Sverigebilden har ju varit extremt omdebatterad. Gemene man, det är, man kan träffa vilken fransman som helst på gatan som har en åsikt om Sverige och Sveriges coronahantering och anser sig ha en väldigt tydlig bild av vad som händer i Sverige, som sen kan vara lite, som man kanske får nyansera lite. Att nej, svenskarna har inte fästat sig igenom det här coronaåret. Det är för att vi har så lättare restriktioner då, helt enkelt. Ja. Mm. Samtidigt som vi har ett väldigt högt antal smittade, kommer den bilden fram också? Den bilden kommer absolut fram, och det säger folk. Men då är man inne i det här lite som vi pratade om landskamps... Och det är också vad viss typ av journalistik har genererat här, eller vad som är ägget och hönan vet jag inte, men det har varit mycket landskamp som har speglat av sig även ute i Europa, att man jämför, även om de ofta jämför sig med Tyskland eller med Storbritannien och så. Men, och det här kan andra journalister som Mina så mycket bättre än vad jag kan, men vi har fått lära oss, tycker jag, mest att vara väldigt ödmjuka och ha det här perspektivet att våra texter ska kunna läsas om 10 år. Och för ett år sedan så bunkrade folk dasspapper. Så det... Perspektiv. Ja, lite. Amina, om vi går vidare till dig där, och jag ska bara tillägga det att har ni något ni vill flika in så är det fritt fram, särskilt för dig, Amina, som inte är här på plats, så är det bara att säga till. Men jag tänker just, hade det, på vilket sätt tror du att
för, så att säga, förhållandet vetenskapsjournalistik gör sig, ja, gagnas utav att vi faktiskt tar ett grepp om och berättar hur det faktiskt ser ut i andra länder och hur situationen är här. Jo, men jag tror att det kan vara väldigt värdefullt att få liksom lite mer så här, ja, men de här, vad ska man säga, alla de här åtgärderna, det finns, de heter icke-farmakologiska åtgärder eller icke-medicinska åtgärder. Ibland så låter det ju som att ja, men det här landet införde munskydd och därför nu, ja, vad ska man säga, och därför har smittan gått ner. Och sen så har Jennifer Wegerup då kanske i antingen Expressen eller SVT rapporterat och skrivit om hur nej, men här går man och bär munskyddet på armen och sätter på sig det först när man liksom måste eller när någon ser till en. Eller så, och då, att man liksom förstår lite sådär vad åtgärderna innebär. För att det har ju varit en romantisering kanske lite i Sverige då över en lockdown. Varför får vi ingen lockdown? Vill vi sitta hemma i våra hem och titta på Netflix och baka bröd liksom? Och då är det så här, ja, men alla de här människorna som inte kunde ha en lockdown, eller i Kina där man faktiskt svetsade igen dörrar, det är ju väldigt stor skillnad. Eller som jag vet att Erik Della Reguera på DN, han skrev ju om, ja, men hur man behövde dokument för att ta sig ut ibland i Frankrike på vissa gator. Och han var så här, vilka dokument behöver jag idag för att ta mig ut? Så att jag tror att det kan liksom visa effekterna på ett annat sätt. Man förstår hela bilden genom att man får de här perspektiven. Men samtidigt tänker jag, har inte... Kanske just munskyddsfrågan har ju varit väldigt på tapeten, och kolla på dem, de har munskydd men vi har inte det, och snabbt på att publiken agerar experter i det fallet. Har inte det gjort ditt jobb och journalisternas jobb något svårare när publiken får agera domare utifrån olika intryck om det inte finns någon vetenskaplig grund för det som inte du heller kan åberopa då? Jo, alltså det har ju varit jättesvårt, och det är därför man antagligen, just särskilt munskydd har varit en fråga som man har fått väldigt mycket aggressiva och mejl kring. Bland annat var jag i somras ansvarig för att 5000 svenskar, delansvarig för att 5000 svenskar skulle ha dött för att jag inte har stått och sagt att vetenskapen kring munskydd är tydlig. Och det är den ju inte. Problemet är att jag har inte heller gjort så mycket studier, som hade vi haft någon studie som hade varit tydlig, då hade man ju kunnat säga det ena eller andra. Så det blir ju, och då blir man ju, när man får alla de här haten, så det är klart att man fortsätter skriva, men man blir väldigt försiktig med vissa formuleringar, man dubbel- och trippelkollar. Så att det är självklart att det blir liksom, när man får det där, men man behöver liksom ha både, vad säger vetenskapen, okej, men är de lätta att använda? Behöver man ha lika stark evidens kring munskydd som man behöver skolstängningar? För det är ju olika frågor lite också. Men just det du nämnde också i dina 20 minuter tidigare idag eller ikväll, när du pratade om att man använder sig av begrepp som troligen och sannolikt mycket mer, och tassar lite på tår och försöker berätta lite hur det skulle kunna vara, hur det kan vara. Hur, så att säga, hur har du parerat den typen av övergång, och när du har försökt att inte vara den expert som många journalister uppfattats vara, och det här påstår jag då att många journalister uppfattats vara, men man har ju varit en budbärare och fått samma kritik tillbaka om att varför säger ni inte det, för det säger Tegnell och det där säger apropå Björn Olsen då, just den här vågmästarrollen däremellan, men vi är inte längre budbärare utan journalister är jämställs med experter. Ja, nej, och det har ju varit jätteproblematiskt ibland att, och det är liksom, man får verkligen så här, då försöker jag hänvisa att den här forskaren påstår det här eller säger det här, och den här studien stödjer det, och det här är vad den, så, och sen försöker jag ofta länka till, och sen så försöker jag också förklara, men det här ger studierna inte svar på, den här är fortfarande en öppen fråga om det finns några saker. Och sen särskilt när det gäller munskydd då, så kom det någon studie, det finns nämligen en brittisk, vad ska man säga, organisation som skickar ut ibland kommentarer från forskare på tolkningar på studier. Så man kan få det ganska snabbt. De har varit mycket snabbare nu under pandemin, så att man har fått hjälp att tolka studier där. Då var det en studie om munskydd som av hälften av forskarna tolkade som att det här visar att munskydd funkar, och hälften tolkade som att det här visar att munskydd inte funkar. Och då kan man ju förklara det, att det här ser kunskapsläget ut, vi vet inte, och forskarna är oense.
Och så får man ju liksom hänvisa och hänvisa och hänvisa. Och det är inte alla som... Folk tror ju fortfarande att så här, varför säger du så? Ja, det var ett citat. För folk fattar inte alltid vad ett citat är. Inte ens. Och ser inte de här kanske-orden. Men man får väl bara stå på sig och fortsätta och hänvisa och säga nej, men det är inte jag som säger det. Men sen får man ju också vara tydlig med att vad som är, när jag kan inte ge råd om medicin till exempel, men jag kan ju säga att det här är vad myndigheterna säger. Och precis just det, att inte journalister kan ge råd om medicin. Jag var inne och läste en chatt som du var med i spinoffen av ert reportage i pandemins spår, där du, och nu ska jag citera det, jag ska försöka göra ordagrant här, där du skriver: jag och forskarna famlar efter svar. En bekant verkar ha blivit sjuk för andra gången sedan i mars, men ta inte mig för forskare eller doktor. Då antar jag att du känner igen dig i den här bilden, även om er rapportering kanske varit mer annorlunda. Ni har blivit drivna av berättelser om olika människor. Ja, vi har ju haft lite andra perspektiv där. Och det var för att tydliggöra att vi är inte doktorer, vi är inte medicinreportrar. Utan vi har försökt beskriva helt enkelt en verklighet som väldigt få hade tillgång till. Och det intrycket vi fick även från de läsarmejlen vi fick, att mycket tacksamhet för att vi satt upp världar som en stor del av befolkningen. Det kändes som Sverige var ganska tudelat. Det fanns en del av befolkningen som upplevde en sak och en annan som levde i en annan verklighet. Och det där kunde vara känsligt ett tag, det var ju det här också att med vilken rätt ska vi tränga in till exempel i stängda sjukhussalar dit anhöriga inte ens hade tillträde. Hur resonerade ni då? Ja, där var det ju lite att man fick... Ja, det var ett känsligt skede, men om man var lite undrade hur de anhöriga skulle reagera. Men där möttes vi faktiskt en våg av tacksamhet. Större delen för att just folk kände, åh, men mina gamla mamma eller min pappa är sjuk, och äntligen var skönt att få se hur det fungerar där. Just och det här var ju en tid också när folk, många tvekade inte att skriva eller i sociala medier eller i andra tider att det är kaos här och det är krigstillstånd. Och jag tror vi kunde beskriva något annat, att nej, det är inget krigstillstånd här, det är inget kaos. Det var ju inte all personal som kände igen sig heller från den nyhetsrapportering som hade varit. Och det var ju då bilder ifrån just sjukhuspersonal som hade lagt ut på sin Facebook. Och sen när man då ringde upp och pratade med den personen. En brandman är inte den som är bäst lämpad att rapportera om brandkåren och etcetera, etcetera, tror jag. Tror du att det är skillnaden då där, Niklas, jag tänker på, du kallar ju dig för bildjournalist och att ni hade draghjälp så att säga, att bilderna berättar och en form av journalistik i sig, att det åskådliggjorde den här situationen på ett annat sätt som folk kunde ta till sig istället för flödet av texter och statistik och siffror. Kan det ha hjälpt? Jag tror att det kanske hjälpt lite grann åtminstone, att det har i alla fall gett en liten knuff åt att kunna förstå vad som faktiskt pågår inne på sjukhusen. Vad tror du? Jag tror absolut att folk fick faktiskt ett ansikte på att här sitter Peter. Peter är en människa, han lyssnar på den här musiken nu och imorgon är han död. Eller här sitter en sjuksköterska och så pratar om det här absurda i att kunna prata om fotboll med en patient och nästa dag. Det är ingenting man kan twittra ut lätt och ge den känslan. Det kräver bilder, rörligt, stillbilder, och det kräver text för att kunna paketera sånt. Så jag tror att det är en av lärdomarna faktiskt, att vi journalister behövs på plats. Att just, det är inte folk som pratar bäst om sina egna arbetsplatser. De är så inne i något annat. Peter från Södertälje som just gick bort till exempel, under tiden. Och det reportaget kan jag säga, eller reportageserien i pandemins spår, finns och hitta på Expressen Premium. Och där, Bengt, du får gärna säga något. Jag hade en fråga till dig. Men kör. Ja, nej, men jag ska bara knyta an till det. För att man pratar ju väldigt mycket i journalistik att man ska berätta vad som händer, liksom, ju mer information och så vidare, och så ska det granskas. Men just det ni pratar om här, det är ju de här berättelserna som skapar någon sorts samhörighet eller förståelse på ett annat plan. Som vi försöker fånga med ett annat begrepp då, som vi kallar för liksom, alltså, någon sorts social cohesion eller något sånt här. Som att det är berättelser som inte syns till granskning i första hand, utan
ge dem som drabbar en röst att få igenkänning, förstå vad det som pågår och kunna gå vidare på något sätt med sitt liv. Så att det är ju, de berättelserna behövs ju också. Och de är inte alltid så, ser man oftast inte de här modellerna över journalistikens uppgift och de här högtravarna om demokratin och sånt. Då tappar man ofta de här berättelserna, men de fyller ju en annan funktion. Jo, men vad jag menar också var att när vi då kom in på sjukhuset så var det då personal som inte kände igen sig i den rapporteringen som just de här historierna. Att så här är det ju inte alls medan de på. Och där tror jag vi förhoppningsvis kunde vi överbrygga. Det är inte bara en fråga om polarisering men om dualitet. Mm. Att det finns, folk lever i olika världar och att folk kan se in i varandras världar också. Och sen tror jag också i slutändan, det handlar också om något som höll på att glömmas bort under lång tid i den här pandemin, det var människovärdet helt enkelt. För man pratade hela ofta inte bara siffror och statistik, men det var väldigt mycket män. Ja, nu har så många dött, men de var diabetiker, men de var överviktiga. Så ska man säga krasst så ställdes ju frågan också, en tjock invandrare som är 65 år, mindre värd än en smart etnisk svensk som är ute och joggar varje dag. Och där, apropå just invandrarfrågorna, så har ju ni släppt en rapport om just hur det har sett ut i de segregerade områdena under coronapandemin. Och vad kan vi säga om det? Som... Alltså det svåra man har med alla pandemier och kriser och elände av olika slag, så är det ju alltid de svagaste i samhället som drabbas mest och värst. Och det är ju inte liksom något nytt för den här krisen eller pandemin, så är det ju alltid och i alla länder. Vi har ju också sett att högst dödstal har vi haft bland invandrartäta områden, invandrargrupper som då socioekonomiskt svaga också. Och det här har ju liksom varit ett problem på flera olika plan. Det har inte bara att göra med, som jag håller på med, kommunikation, men det kanske är en del. Vi vet att man liksom inte läser lika mycket nyheter, man har andra kanaler. Man tar inte liksom till sig kanske på samma sätt de kanaler vi använder. Och här har ju liksom ett jättestort problem både för mediesystemet ser ut men också hur myndigheter försöker kommunicera. Att vi ser ju även nu på vaccinationsnivåer att det ligger lägre bland invandrargrupper. Både i fråga om vilja att vaccinera sig och faktiskt vaccinationsnivå. Så det här är ju liksom ett ständigt dilemma. Och vi håller på att jobba i flera projekt med hur man liksom kan nå ut och prata med grupper som då är tveksamma till både ta till sig information, men sen ska man vara medveten om att väldigt många av de som blir sjuka handlar inte om information, det handlar om att de hade livsvillkor som gjorde det mycket, mycket svårare att skydda sig mot smittan. Mm. Alltså, många som vi som kan sätta oss på tredje våningen och villa och skitta och jobba som vanligt, det är väldigt skillnad. Man måste jobba i vården, hemsjukvården, äldreomsorgen eller som taxi eller busschaufför och så vidare. Vi vet att dödligheten är större. Och för att återkoppla till både Aminas kommentarer och era, Magnus och Niklas, och prata om det här med att journalister blev experter. Du var inne på det att samtidigt som, för mig framstår det som en paradox nästan, att samtidigt som allt fler kunde ta del utav den direktsända presskonferensen där vår journalistiska roll kopplades bort något och blev till för alla, så blev vi mer någonstans i fokus av just den här experten. Vi var inte längre budbärare för att vi hamnade i någon slags mellanroll. Nej, men det blir ju också en effekt. Och det här är ju inte bara den här pandemin. Det här är ju något generellt som skett sista decennierna när egentligen all information finns tillgänglig. Och man har, vi såg ju liksom grupper som pratar om pandemin på Twitter som aldrig någonsin länkade till nyhetsmedier. Så att all information finns ju tillgänglig. Journalistikens roll blir ju inte bara längre att berätta vad som har hänt utan försöka tolka vad det är som händer. Så det är ju liksom en annan journalistroll. Man är nästan som en hubb i vissa avseenden och vissa som sorts tolknings, någon sorts uttolkare av vad det är som pågår snarare än förmedlare av vad som pågår, för att det kommer på många, så många andra håll ändå. Mm. Amina, känner du igen dig i den här beskrivningen om att vara en hubb? Jag vet att du pratar om att vara en hubb för din egen arbetsplats lite grann, om att du var någon typ av rådgivare också för resten av redaktionen, eftersom skillnaden här var ju att hela DN, så att säga, Dagens Nyheter för din del, bevakade pandemin. Den genomsyrade ju alla ämnen, alla kategorier. Hur fann du dig i den rollen när du skulle hamna i mitten i egenskap av vetenskapsjournalist då?
Ja, nej men alltså, även tidigare så har ju jag läst och liksom tittat på studier och sagt ja, men ni kan skriva om det här, men tänk på de här sakerna. Så, men det blev mycket, mycket mer. På liksom en dag så kanske det var 20 kollegor som hörde av sig. Och kan du, har du läst den här studien? Vill du titta på den här? Kan du kolla? Vem ska jag prata med här? Så det blev väldigt svårt. Men sen var det, har du också vänner och privatpersoner och läsare av sig också och ville ha också den här all information. De har ibland av sig till mig om de inte fick tag i myndigheterna, de hade en fråga om en resa eller någonting kanske. Och då kan man ju bara bolla vidare dem tyvärr, eller jag kan ju svara ja men här kan du inte informationen, men det blev just den här att det var så mycket, det var nästan som att man var inte redaktör, men, ja, men som du säger, man blev någon slags hubb och då hinner man inte med sin egen journalistik. Så till slut var man ju tvungen att säga att ja, men ni får gå via min chef nästan. Mm. Och det blir ju också ganska tråkigt, för tappar man ju liksom det här, och det var ju när vi fortfarande var på redaktionen. För då tappar man ju också den här när folk kom förbi. Men jag hann inte med det, för det kom förbi 10 personer och var de där en kvart styck. Så att det liksom, det hanns inte. Men jag skulle säga att alla ville vara delaktiga på något sätt och ville gärna lära sig och veta mer. Och där att inte hinna med sina egna jobb. Ni är ju frilansjournalister, Magnus, Niklas. Är det många jobb som har fått stå bi för, till förmån så att säga, för bevakningen av pandemin? Det är mycket som inte bara jobb som stått förbi. Ja, men just det var väl just förra året så hade vi ju ganska fullspäckat första halva året med resor vi skulle göra som var bestämda och klara. Och allt det där fick ju skjutas på framtiden. Då, så att, För det är ju lite skillnad mot det Amina beskriver och det är så som ni jobbar. Och jag funderade lite grann för min egen del då där hur det kom sig att just ni fick göra det här pandemijobbet. Tänker du bor i Paris, Niklas, du är på plats i Stockholm. Att ni fick gå in för Expressens räkning där. Hur uppstod det initiativet? Ja, jag tror kanske att det var i början, men vi kanske de tjatiga mest korkade som tackade ja till det här. Nej, men det var faktiskt vi som tjatade lite grann på tidningen att vi ville göra det här. På det sättet som det sättet, blev. Ja, och så det drogs rätt långt upp i ledningen. Innan vi fick det godkännet att... Varför var det så problematiskt? Vad dök upp för argument? Nej, men dels var det problematiskt, det fanns ju säkerheten. Men vi fick uppfinna mycket själva. Vi sprang ute på bilar och sånt där. Men sen tror jag även kanske några i ledningen och chefer också tänkte att det här är ett uppdrag där vi kanske inte kan skicka ut en nybakad vikarie på ställen där dels det finns säkerhetsgrejer. De kan möta döda människor, svåra situationer och så. De kanske ansåg att... Ni var meriterade? Ja, att vi kanske kunde hantera det. Och åtminstone lät det så på vad vi fick höra. Ja. Amina, jag tar in dig igen och jag tänker också på det här med apropå det, de jobb som man inte har gjort och hur jobbet utvecklade sig i samband med bevakningen. Där. Vad upplever du har varit det största problemet rent så att säga, redaktionellt och kollegialt i samband med rapporteringen? Men det är väl just att det är så mycket så man vet inte riktigt vem, alltså att alla ska skriva om det och alla vill hitta egna vinklar och ibland har väl jag känt mig kanske, jag har ju varit deltidstjänstledig under hösten, men jag har ändå jobbat 3 dagar i veckan, men ibland kan jag känna att så här, ja, men det gjordes ett stort reportage om någonting som jag har bevakat sedan 2010, jag kan det här och det var några saker som jag hade gjort annorlunda som jag vet att man skulle behövt haft koll på för att få en bättre rapportering, men jag blev inte inblandad i det och då, så det är mer att liksom på det sättet. Men sen skulle jag säga just den här att man inte träffas och pratar, för att man sitter på ett Zoom-möte så säger man inte riktigt samma sak, plus att man träffar inte andra redaktioner och idéspånande har ju liksom, mycket av min journalistik har ju tidigare varit att någon frågar någonting i kaffeautomaten eller att man pratar med någon och säger har du hört om den här grejen, och sen så blir det liksom, ibland kan man jobba med andra journalister också. Så det har ju varit mycket mer utmanande när man sitter hemma, och det är därför jag hoppas att åtminstone till hösten att vi kan gå tillbaka deltid och kanske få möten åtminstone, sen får man väl se hur det blir.
postvaccin så har vi nog en... Jag tror att journalistik blir lite bättre av att vi får fler perspektiv, vi diskuterar, vi är ju ändå lite olika, vi har ju lite olika erfarenheter, även om många kanske bor på Södermalm så gör ju inte jag det på, liksom, på redaktionen. Men att man har liksom den här olika... Ja, men jag hörde den här saken, jag såg den här grejen, det här har hänt någon nära mig. Okej, ja, men hur kan vi... Just att man berikar bevakningen utifrån så att säga, där man själv står. Ja. Förlåt? Nej, i en lite annan genre skulle jag nästan önska också att när vi går ur det här, att vi journalister, att vi kanske kunde bli lite mer kollegiala på en punkt. Det är när det finns som till exempel sådana här väldigt stora samhällsbärande institutioner som sjukhus och vården, som ändå kostar miljarder skattepengar, som bestämmer över mångas liv långt utanför sjukhusens korridorer. Vad de beslutar eller den verklighet de beskriver får konsekvenser från allt till frisörer till bilmekaniker. Jag skulle önska att vi tillsammans kunde öppna upp de här institutionerna mer, som är extremt slutna och omotiverat slutna. Mm. Där till exempel patientsekretess ofta sätts, krossar yttrandefriheten totalt. Tror du att det kommer bli så? Jag kan bara hoppas det, för det vore problematiskt för hela svenska samhället annars. Mm. Jag håller i en bok som inte är Amina Mansour. Amina, din bok kommer i morgon och vi kan ju inte prata så mycket om den, men du kanske kan nämna något innan jag går vidare på till den bok jag håller i. Ja, nej, men förhoppningsvis så är den liksom, den ger lite så där information om hur vi navigerar den här infodemin. Vad är en bra studie? Hur kan vi ta reda på något är sant? Men också liksom, vad visste vi innan och vad har vi lärt oss? Och också vilka frågor är kvar, för det är fortfarande ganska mycket vi inte vet. Och sen så är det lite om, väldigt lite skulle jag säga, men om varför jag lämnade Dagens Nyheter. Mm. Är något du kan säga om det? Det jag har sagt är att jag kände inte något särskilt stöd. Och till slut så kom det till en punkt när jag kände att det är dags för mig att lämna. Mm. Och det är ju intressant i sammanhanget, för det har ju till stor del att göra med vilken typ av journalistik du har gjort. Ja. Och i den här boken som jag håller i, den, jag gör inte reklam för den på något sätt, men det var intressant att läsa den. En italiensk författare som heter Paolo Giordano, som också skriver nyhetsartiklar. Och han är fysiker i grunden och även någon typ av journalist eller informatör eller liknande. Men han pratar mycket i sin bok, och den är väldigt intressant, pratar mycket om hur vi inte lär oss av vad som pågår, liksom hur pandemin överraskar oss. Vi vet om klimatförändringarna, vi vet om vilka djur som bär vilka typer av virus, men de äts ändå. Då pratar jag om det på en global nivå. Och jag tänker på det, Bengt, alltså att varför i den här rapporteringen som har varit om corona nu, så har vi faktiskt inte pratat så mycket om hur det kommer kunna vara framöver. Vi har inte tagit chansen att göra det. Varför tror du inte att vi har gjort det? Alltså dels har jag varit upptagen med att försöka hantera det här överhuvudtaget. Men är det, även om en förklaring, är det rimligt att det är så? Nej, alltså det, så här är det ju, att vi vet ju inte vad som väntar efter corona, efter covid egentligen. Och det är väldigt, väldigt svårt. Men det är ju också så att en sån här pandemi eller sån här händelse, den ger ju också möjligheter att göra saker och ting, precis som du säger, att nu finns chansen på något sätt. Nu finns det liksom ett fönster där ingenting är riktigt spikat och satt. Så att ska man göra någonting med förbättrad journalistik, förbättrad kommunikation, förbättrade rutiner för hur vi jobbar och så vidare, så är det nu vi har chansen. Mm. För att risken är att om ett år är vi tillbaka i precis samma gamla ljudspår igen, och då funkar allting ungefär som innan, så har vi glömt av hur det var när vi hade chansen att förändra någonting. Men är det generellt sett så? Ja, det är ju generellt sett med allting. Så här funkar det ju liksom, i kriser är ju alltid liksom något så hemskt som händer, men också en möjlighet till förändring, att du har ett fönster som gör det möjligt att förändra. Mycket mer än vad man kanske tror. Vi tror ju alltid att vi är så låsta av strukturer, och sen märker man att nej, men vi kan jobba hemma, det går bra. Eller vi kan ju göra så här istället, det funkar ju alldeles utmärkt. Så vi tror ju, liksom, vi är ju någon sorts eget fängelse som vi låst in oss i, som vi tror är helt omöjligt att bryta sig ur. Det måste visa sig att fängelset fanns ju inte. Vi har bara hittat på det.
För du nämnde ju 11 september. Mm. Jag tänkte närmast också på tsunamibevakningen. Och där kunde man ju ändå se kanske att det någonting hände kring hur vi rapporterar. När ringer man? Vad skriver man? Hur passar man sig? Ja, ja. Mm. Nej, men alltså det kommer säkert komma, men exakt vad, det vet jag. Men jag tror att den här typen av böcker då, som skrivs, och även liksom reportagediskussioner som det här kan ju kanske bidra till att man fångar upp saker och ting. Men det är svårt, alltså generellt så är det väldigt svårt att lära sig av en kris. Många så här organisationsforskare säger det, att vi lär oss alldeles för lite av kriser. Utan vi sticker huvudet i sanden och tror att vi kan gå tillbaka precis som det var innan. Men vad säger ni då? Jag är tacksam att Expressen skickade oss till Västafrikas djungel ut bland fladdermössan för att se vad man kan lära sig av det här inför. För att förebygga nästa pandemi. Mm. Det tycker jag. Men det är också, kan det vara något som kanske inte har gjorts så perent av de andra medie, alltså tidningarna och mediehusen? Jag vill inte recensera det riktigt. Jag är mest tacksam för de reportage vi får förtroendet att göra. Det känns viktigt. Det är bra. Vi är också frilansjournalister, så man måste ju ta hand om det. Nej, jag skojar där. Jag ska gå laget runt här lite med publikfrågor. Och Amina, Thomas Andersson Nordén, tidigare vid JMG, en kollega till dig, undrar sen tidigare då hur du ser på medias rapportering om biverkningarna nu av vaccinerna. Alltså, det är en väldigt svår fråga och jag har ju tänkt ganska mycket på det här. Jag tror att det viktigaste man måste göra är att sätta det i perspektiv och kanske, för att det är många människor som är otroligt rädda för vissa biverkningar då, av AstraZenecas kanske vaccin. Och då kan man ju se särskilt då så här, men för den här åldersgruppen, okej, vad är risken för att dö i covid-19? Om man får det, vad är risken för att hamna på sjukhus? Att man ställer den till relation, för att om du tar vaccinet, vad är risken för att du får den här biverkningen? Och då ser man ju liksom hur, det är ju också nytta riskbalans som myndigheterna gör när de godkänner och rekommenderar. Sen så blir det ju ibland liksom just den här att det är en misstänkt biverkan. Det är jättesvårt att ha en rubrik. Så att, och alla biverkningar i början är misstänkta, för man kan inte heller bekräfta dem. Så det är ju väldigt svårt att hantera rubriker. Så jag tänker att man behöver vara väldigt försiktig i rubriker, och jag tänker just den här kontexten, sammanhanget, och att man kan sätta risken i förhållande till någonting annat och mot nyttan särskilt. Men det är en jättesvår fråga att brottas faktiskt med den inne på redaktionen. Jo, men jag tänker just att då kanske man kunde ha lärt sig någonting från hur vi började bevaka pandemin och vilken terminologi vi använde då och var vi är idag. Det har ju ändå skett en utveckling om man tar och bryter ut varje stycke för sig. Jo, absolut. Men jag tänker också att vi har ju en erfarenhet i Sverige av biverkningarna från svininfluensan, från Pandemrix med narkolepsi, som man också behöver hantera. Som man måste liksom också ha med sig, för att journalister får fortfarande en del kritik för hur man rapporterade kring vaccineringen då. Så att jag förstår, att, och det kanske inte alla som tänker på, men det är ju någonting som ligger där som liksom, så här gick det då. Så att man måste ju liksom, alltså det är jättesvårt, och jag tror att man måste fundera på varje publicering för sig. Är den här motiverad? Tionde gången någon möjlig misstänkt biverkning drabbar. Kanske det inte är värt en egen nyhet längre. Man kanske ska lägga in det liksom, att man gör en samlad nyhet istället, där man liksom kollar på vad vet vi om de här typen, istället för bara rapportera om varje enskild för sig. Men det blir ju också att de första blir ju alltid nyheter, och det är ju liksom den här medielogiken om att vetenskap är ju väldigt långsamt och nyhetsjournalistik ska vara snabb. Ja. Precis. Bengt, har det här med att ta in en expertröst i den här typen av bevakning lite grann spelat ut sin roll eller förändrats i samband med bevakning av pandemin? Hur menar du då? Jag tänker att i det här fallet när Amina säger att men det är misstänkt om man kallar in en expert som kan förklara det här, men det kanske inte räcker riktigt längre i pandemin. Nej, men alltså det här är ju en... Alltså när du har en sån här pandemi där vi inte vet någonting om innan, då har en sjukdom som är helt ny i stort sett. Vi har inte behandlingsmetoder, vi vet inte hur vi ska göra. Allting kommer att vara osäkert, och det gör ju att det liksom ger de här, även om du kallar in expert, så kan du säga liksom att ja, nej, vi vet inte riktigt. Och
det funkar inte jättebra i journalistik, men det blir ju det. Och sen har du någon då som säger, jag vet exakt hur det här är. Då blir det lätt en sån person också tillfrågad i medierna, även fast det kanske inte stämmer. Och det här sa ju också mina innan också om det här att man får lyssna på vilken typ av expert är det här egentligen. Jag menar, kalla in mig och fråga mig om immunologi eller något annat. Jag har ingen aning. Som det är, bara för att stå professor, jag har ingen aning om det. Det är inte det, jag är professor i. Men det är ju väldigt många som använder sin professorstitel för att hävda vissa åsikter. Och där tror jag liksom förhoppningsvis att medierna kan bli bättre på att inte bara... Men har det skett mer än vanligt just det här? Att ja, det tror jag det är gjort. Skolor... Men det, också, det kanske har skett innan, men det har inte spelat så stor roll. Alltså det är inte betytt så mycket om jag liksom uttalar mig opinionsundersökning och inte kan någonting om det. Det spelar inte jättestor roll. Här handlar det om liv och död. Här är det liksom om på riktigt det här. Och folk är jätterädda och folk är jätteoroliga. Vi har en pandemi som inte vet hur vi ska klara av. Så att här är det ju viktigt vem som faktiskt är expert och vem som inte är expert. Då går vi vidare med en fråga till dig då också från Åke Lundgren som undrar i vilken utsträckning som alla de kommentatorer som våra massmedier vimlat av har varit granskare. Ja, det beror på vad man menar med granskning. Alltså kritiker har de varit. Det är det som har skilts. Om man tittar på det, jag har faktiskt gjort några studier på detta om just var har så att säga granskningen skett. Det har skett en del granskningar som gjorts en del i undersökande journalistik, både lite under våren och även under hösten. Men mycket av granskningen har ju varit kommentatorer, alltså ledarskribenter, opinionsskribenter. Det är där de kritiska rösterna har hörts som du kanske inte har grundat sig i någon större granskande journalistik egentligen. Utan det har varit mycket tyckeri. Och det är ju det som så att säga, vi ser hela tiden, men det blir extra tydligt nu. Mm. Så att mycket av kritiken som har funnits har inte kommit egentligen från den raka nyhetsjournalistiken utan mycket för någon som tycker från sidan. Och en sista fråga till dig lite grann om det vi redan pratat om, men om det redan nu finns slutsatser i din forskning när det gäller den journalistiska bevakningen av de framtida eventuella pandemier? Alltså jag tror det är två saker som jag funderar kring och det är just det här hur man ska se på granskningens roll och när den ska komma, hur man kan se till att det kommer i rätt tid. Där då kanske den svenska strategin inte var granskad så mycket från början. Mer än bara enskildheter i det strategin som inte fungerade. Det andra är just det hur man hanterar osäkerhet, hur man hanterar liksom vetenskap i ett sånt här osäkert läge. Och där tror jag det finns jättemycket att lära sig. Och sen exakt hur den lärdomen ska se ut. Men jag tror att där finns det bör finnas en diskussion på redaktionen hur man hanterar detta i situationen som den här. Mm. Och Niklas och Magnus, nu har vi pandemins spår. Kan man ju fortfarande kanske göra en uppföljning på? För det är ju fortfarande i pandemins spår. Har ni några planer på den typen av uppföljning? Nej, så jag tänkte faktiskt på det idag senast. Att vi borde väl faktiskt göra mer av sådana här jobb. Så att, men tidningen har inte hört av sig något sånt. Så att vi får se vad som händer. Men inga planer på en uppföljning eller något i... Vi gör som vi gjort sedan ett år tillbaka. Vi famlar fortfarande osäkerhet här. Så det, och försöker lära oss att trolla med knäna. Men jag tycker det är väldigt intressant det du var inne på. Just det här hur man just om att hantera osäkerhet. Och vilken bild eller ta idag. Eller vad skriver jag idag som kan vara vattentätt om 10 år. Eller inte som åtminstone kan stå för och titta med spegeln att jag skrev det. Det är jätteutmanande. Och en sista fråga från mig, Niklas, är ju om huruvida du tycker att, eller vilka bilder så att säga, som saknats från bevakning av pandemin? Jag hade velat sett mer så vardagsbilder från vardagslivet. Exakt vad vet jag inte just nu, men mer vardagsbilder. Sjukhusbilder har det tagits massor från alla möjliga fotografer, men mer i vardagen som det är så här små saker som man kanske inte tänker på idag. Det är som allt från masker har tagit på gatan har tagit massa sånt där. Men vardagsbilder. Mm. För det påverkar fortfarande våra liv. Så att, och det hade andra kanske uppskattat. För det antar jag att du får respons på då. Ja, men alltså, det är ett tidsdokument. Jag vill kunna liksom, gå tillbaka om 15 år. Och, ja, just det. Så här var det. Då får jag... avrunda för den här gången. 2021-mediemötet är till ända. Amina Mansour,
medicinreporter på Expressen. Tack för att du var med. Tack så mycket. Se fram emot din bok som alltså kommer imorgon. Magnus Falkehed och Niklas Hammarström. Tack för att ni var med. Årets pristagare av Nils Horne-priset. Och Bengt Johansson. Tack för att du var med. Professor vid institutioner för medier. Journalistik, medier och kommunikation. All reklam är bra reklam. Visst är det så. Och tack till alla er som har följt oss i år. Så är vi alltså ett webbinarium. Nästa år hoppas vi på mediemötet vara tillbaka i fysisk form. Och då sänder vi förmodligen kanske också. Men vi är på plats i Göteborg. Tack för att ni har tittat.